morgon, man. God morgon, god morgon. Läget idag? Var har jag mikrofonen? I ögat, naturligtvis. Vi är pigga, vakna och klara för ett TV Skandinavia som idag är fullspäckat med grejer. Idag är det verkligen fullspäckat. Ja, idag är det späckat och det är verkligen blandning som heter duga. Mm-hmm. I gottpåsen. Ja, tycker jag. Och det är verkligen en gottpåse också som heter duga. Ja, det är, vi kommer ha alla representanter här från kulturlivet. Vi kommer ha Grodan Boll här, eller Thomas Funk som han heter egentligen. Mm-hmm. Vi kommer ha Europe som kommer att käka frukost så småningom hos oss. Mm, Joe Tempus eller Jocke Larsson som han heter egentligen. Det är ingen hemlighet. Flera. Och vi kommer att ha... Det är så här att Folkan sätter upp Linje Lusta med premiär på måndag. Det gör det att Olle Kink och Ulf Brunnberg och Helena Kallenbäck kommer hit. Och så kommer vi tala om Batman! Batman, ja, som har premiär i svensk tv, eller hade nu i torsdags. En tv-serie som gick i USA på 60-talet. 1966 hade den premiär. Efter 12 år har den kommit i svensk tv. Det är inte så lång tid ändå. Nej, det är ganska snabbt faktiskt. Det var 22 år. Så det blir mycket kult idag. Ja, har du glömt någonting? Ja, Janne Fjellander, eller Jan Fjellander, kommer hit och slutrapporterar det här lite experimentet vi hade då. Det här, vad man kallar för, telepatiska. Fått jättemycket experiment. Brev faktiskt. Mm. Skitskoj. Bra respons på det. Och sen blir det musik. Ja, det blir musik. Och lite bus. Och apropå det så drar vi igång direkt här med Koreana. Den är lite enformig som ni hör. Sådär. Koreana, Hand in Hand, som ligger etta på den europeiska listan. Och då passar det väl bra att köra den på TV Skandinavia. Absolut.
med Koreana. Känner du solidariteten, gemenskapen med världen? Jag är inte så förtjust i den här just den kanske, men det var en stor hit. Kan ja. Bero på någonting för att den hade någonting med något evenemang att göra. Ja just det, det var något idrottsevenemang. Jag tror det var SM i kulkastning eller något sånt där som gjorde att Älgjakt. Ja, det känns bekant, det var det nog. Hörrni, vad har hänt annars i veckan? Ja, får jag vara lite lokal och säga så här att i Stockholm har man kommit med ett förslag, det har väl kanske klubbats igenom. Nu ska man köpa busskort för att åka bil i Stockholms city. Jag vet inte vad ni tycker om det, ni kan väl ringa hit om några synpunkter. Telefonnumret hit, ja, det är 08-301-300. 08-301-300. Någonting sånt hittar man inte på i Malmö eller Lund, va? Nej, det hoppas jag inte. Vi har mycket mer vett än så, ja. Tycker jag, va? Ska vi mysa vidare busskort här med... Busskort förbi. Julio, som vi kommer att träffa idag faktiskt, fast det kommer vi inte visa bild, för det är på eftermiddagen. Så det får bli nästa. Nästa helg, ja. Så blir det. Det är Helen Arnesen som ska träffa Julio Iglesias. Här har hon telefonnumret till TV Skandinavia. Ring hit, önska musik, tyck till, gör vad ni vill. Här har vi Julio Iglesias. Aj, Ado. Ja, det var väl inte svårt att hänga med i refrängen där. Aj, ja, massa vokaler. Här ringde det minstans Cecilia Gustafsson från Västerås och ville höra Bon Jovi, Bad Medicine. Så här tidigt på morgonen. Klart, det är en ganska cool låt, så det kanske funkar. Europe dyker upp här klockan 11 som sagt. Vi kommer snacka om Batman, ledlappen, som är en företeelse som nu har kommit till Sverige också. Efter 12 år. Här går vi vidare med Skritti Politti, Boom, There She Was. She Was från ett alldeles suveränt album. Jag har Jan Viking med mig i telefonen. Hej Jan. Är du morgonpigg? Ja, både jag och nej. Du kanske tvingas att vara det med tanke på Tobias, din son. Ja, just ja. Det. Var bor du någonstans? Bor i Halmstad. Jaha. Hur har ni det? Ja, idag lite grått och disigt ut, men det klarar nog upp, ska jag säga.
Samma här, det är ganska risigt väder. Jan Viking var festligt. Jag hade en klasskompis som hette det, men han bodde i Huddinge. Alltså, ja, men jag bodde i Stockholm förut. Gjorde du det? Ja. Ja, när är du född? Ja, jag är född 48. Nej, då är det fel. Du kanske är ens farsa. Nej, jag skojar bara. Nej, det skiljer inte så mycket. Men ja, så hösten har kommit till Halmstad. Ja, vi flyttade hit ner för 2 år sedan. Ja, ja. Flyttade till framsidan, som säger. Ja, alltså det är Göteborg det som påstår. Ja, men Halmstad går bra det med också. Ja. Hörru du, vad ska jag säga? Det är ganska skönt det där att flytta från storstaden och komma till ett lite lugnare klimat, är inte det? Ja, man vänjer sig. Man lever annorlunda här nere, tycker jag. Mm. Men det är inte lika stressigt som det i Stockholm, väl? Nej, det är inte helt klart. Och det är inte samma trafikproblem heller? Ni sitter inte i kö 55 minuter på morgonen? Det är rätt så skönt. Du slänger på cykeln, eller? Ja, det blir det rätt mycket, va? Ja, det hör du. Jag vet då, när man jobbar uppe i Stockholm, det var ju den här långa gången i T-centralen. Ja. Man fick ju trängas lite. Och tempot är så här. Precis. Det går liksom en tunnelbana var 10:e minut, men det spelar ingen roll. Man måste med just den. Exakt. Så slänger sig in i vagnen och tränger sig inom dörren och... Ja, nej, det finns fördelar och nackdelar med Stockholm, men som sagt, stressigt är det. Oja. Ja. Men är Stockholm en fin huvudstad? Ja, det är det. Det är verkligen. Det är en vacker stad. Ha det så bra, Jan. Ja, tack. Hej då. Tack så. Här går vi vidare på TV Skandinavia med ett litet meddelande från våra sponsorer. God morgon, ni tittar på TV Skandinavia som finns i luften mellan 8 och 11.50 här på lördag förmiddag. Och idag händer det massor med saker här. Vi kommer att träffa Thomas Funk alldeles strax, alias Grodan Boll, Plåt Niklas och Kalle Stropp, bara tänkte på. Nu går vi vidare till Helsingborg och Bye Bang och Million Reasons. Please don't walk away. I'm free.
i Batman-grottan här tillsammans med Thomas Funk. Jag hälsar dig välkommen. Tackar. Thomas, du är ju en liten kultgubbe. Jag menar, ja. Det är ju ett antal generationer som har vuxit upp med dig och dina figurer. Ja, jag började ju ganska tidigt i radio. Jag började redan på 40-talet. Men det smällde till då i mitten på 50-talet. 54 på hösten när jag började. Var från början barnprogram du och barnfigurer du har jobbat med? Ja, det är, i princip är det barnfigurer, fast jag tycker väl inte att det är inget speciellt barnprogram, utan det här är ett allmänt program kan man säga. Mm. Var det de här figurerna redan från början, Grodan Boll och Kalle Stropp? Eller ja, Kalle Stropp var först, och då fanns inte Grodan och de andra, utan det var andra figurer, och det spelades då som radioteater, och sen hoppade jag in och började som Kalle Stropp, som Gräshoppan, och sen då när det började på riktigt, så att 54, då gjorde jag alla rösterna. Det är en sån här gammal grej som jag har, för att vi spelade sån här modellteater när jag var liten, som det kallas för nu, med små pappersdockor, men det var hel scenutrustning. Och då spelade vi, och där fick jag alltid göra alla rösterna, både tjejer och killar och gubbar och alla konstiga figurer som var med, drakar och troll och sånt där. En bra träning. Ja, då blev det de här rösterna. Sen var det film också. Jag kommer ihåg när jag var liten så gick det på julafton. Ja, några gånger, ja. Kan det stå på Grodan Boll. Och det var med riktiga skådespelare. Det var så... Ja, det var en biograffilm. Ja, alltså, som det var väldigt hög kvalitet på den. Det var, kommer den. Ja, det var en färgfilm också. Det var ju inte alla filmer som gjordes i färg. Det var så pass länge sedan. Men den visar sig nu. Den syns ibland i tv-program och sånt där. När blev han seriefigur? Seriefigur blev han då ganska snart. Det var Egerbrandt, heter han, Nils Egerbrandt, som ritar 91an Karlsson numera, som ringde mig och ville göra. Det var flera som ringde. Bamses tecknare ringde och ville göra, men då hade Egerbrandt redan varit framme. Så att han började, och det var en 4 rutor i husmodern till att börja med, till exempel. Sen blev det ju i de här serietidningarna. Vad har du haft i tanken när du har skrivit de här historierna? Har du försökt ge barnen någon kunskap eller någon vägledning? Jag menar inte pekfingrar nu, utan... Nej, men det är nog egentligen alldeles rätt som du säger, att det är kunskap och vägledning. Okej. Okay. Det är det, men det är aldrig några direkta pekpinnar, det har jag undvikit. Men det är mycket, och det här omspänner så väldigt mycket, för jag har hållit på i åratal. Jag hade ju radioserier då på 50-talet och in på 60-talet. Och då var det de här figurerna, och sen kom det ju andra. Det var många omkring de här också, så det blev många röster. Men är du som är Plåt-Niklas? Och ja, det är alla rösterna. Ja. Fantastiskt. Ja. Fast en Plåt-Niklas har en liten ljud för sig, som vi kallar för bäng när vi skriver. Så kallar vi för bäng. Det är en sån här liten nagelfil av plåt som man håller så här och knäpper till på. Men annars är det min egen röst. Ja. Oj. Nu gick det en säkring här. Ska vi titta på lite musik? Nej, där kommer det igen. Vi går i alla fall vidare med lite musik, så kommer vi tillbaka med Thomas. Det är Brown Ferry som vi såg ett program om igår kväll faktiskt. Här är Limbo, senaste videon med Brown Ferry på TV Skandinavia. It's cold.
TV Skandinavia som gästas av Thomas Funk, alias Plåt Niklas, Grodan Boll och kompani. Det här med att berätta någonting för barn, vi talade igenom det innan. Du försöker lägga in lite väsentligheter, antivåldsbudskap. Ja, det ska man göra riktiga program nu för tiden så måste det ha något innehåll. Man kan inte bara skoja liksom fram något. Tycker du att barnen bombarderas av, du kanske inte har kabel-tv själv, men det förekommer ju väldigt mycket action, tecknade action-serier, ja, på Sky och Super till exempel. Ja, det är bombardemang, det kan man inte komma ifrån. Många menar ju att det här är lite våldsamt. Och... Ja, det görs för utredningar då och då om vad det där har för påverkan. Det är klart att allting, men det är ju inte bara det här, utan det är ju allting i hela samhället och nyhetssändningar i tv och sånt här. Ja, barn är ju oerhört formbara. Ja, det är klart. Och det kräver ett visst ansvar då om man gör någonting för barn. De utsätts för ett väldigt bombardemang från alla håll, men de sovrar väl lite i det där. Som väl är, för annars skulle de bli alldeles fyllda av olika budskap. Men Grodan Boll gillar inte att man riktar bössor mot honom? Nej, och det är inte Kalle Stropp heller. Det är den här tecknade filmen nu som hade premiär förra året. Där är det antivåld. Han Kallestrop kryper in i en gevärspipa som de riktar mot dem, kryper igenom och trycker ut patronen och säger sånt här ska vi inte använda, ska inte en stor kar ska inte behöva ta till såna här saker. Du har talat lite miljö också. Ja, ja, jag har ju gjort många radioserier och på senare år också. Senast i somras var det en repris då på en miljöserie. Och den är, där finns hela uppläggningen och den gjorde jag för 10 år sedan, så att det var ute i god tid, men nu är det ju högaktuellt och den lägger ju fram först och främst hur illa det går för miljön och sen möjligheterna att göra någonting åt det, och det är ju en grej som jag tycker är väldigt viktigt. Det är där man ska, det finns ju massor att göra och det är jobb och det blir uppfinningar och det skulle verkligen kunna bli någonting. Apropå repriser, den här tecknade serien vi talade om innan, den har ju börjat gå igen nu i en tidning. Ja, den har gått. Det är väl tecken på att det är ganska tidlöst det här, klassiskt. Ja, det måste det vara. Mm. Ja. Fast de här figurerna nu som i den här tecknade filmen, det är Janne Gisberg och kompani som gör den, de har gjort Pelle Svanslös och alla möjliga tecknade. Nu är det en lång film på gång här. Också med Kalle Stropp och Grodan Boll. Är det också tecknad? Ja, tecknad. Är det samma tecknare som ja, den här? Ja, det är samma. Och den kommer väl om några år, för det är om tre år så där ska den vara färdig. För det tar en stund då? Ja, det tar ganska den här filmen, ska se om vi får en bild på den här skivan också. När hade den premiär? Den hade premiär i december förra året. Den går fortfarande i Stockholm. När skrev du historien bakom den? Oj. Hur länge sedan? Vi började. De kontaktade mig då. Det hette Cinemation, deras bolag. De kontaktade mig 1980 eller någonting. Och sen höll de på några år och försökte skaffa pengar. Det kostade massor att göra tecknad film. Och sen var det klart. Så att det tog en 3-4 år att göra den, kan man säga. Hur låter Grodan Boll? Grodan Boll... Jag vet, jag måste kolla om du har... Ja. Rösten har vaknat. Ja, lite hes, men... Ja. Nej, hej hörru! Är det du som sitter och undrar hur Grodan Boll låter, va? Har du inte hört en groda förr? Ja. Kalle Stropp då, han var ja, Kalle Stropp är en lite prydlig, prudentlig person. Så han, ja, man måste säga, så där får man väl inte prata i tv-studio, grodan, utan man ska prata ordentligt och stå rak och så vidare. Ja. Nu är det så här att vi har ett antal skivor och kassetter här på TV Skandinavia. Så att jag tycker att alla ni barn, ja, vuxna får också vara med, kan ringa hit och prata lite grann som Grodan Boll. Så får vi se om vi har någon som är en liten groda ute i landet. Så finns det plattor och kassetter, ring hit. Telefonnumret är 08 301 300. 08 301 300. Hörru,
Glöm inte att säga hörru, för det brukar jag göra. Det fick din ledtråd. Tack Thomas för att du kom hit. Tack så. Vi går vidare med lite musik. Eller reklam kanske. Nej, musik. Skandinavia, det här är TV Skandinavia. Det är så, från Stockholm sent över, ut över hela Skandinavien och faktiskt hela Europa också, som ni vet det. Vi har precis talat, ni som precis har vaknat har precis missat Grodan Boll, livsledande här i studion. Det vill säga Thomas Funk som han egentligen heter. Och vi hade en liten tävling, vi vill att ni ska ringa hit och låta som Grodan Boll. Nu ringde alla på en gång så att växeln sa error. Ja. Så att, men det går bra att ringa igen för att nu finns det lediga linjer. Så det är bara på det. Och kommer ni inte fram så ger inte. Det är bara vi har en dam som svarar här och hon hinner inte ta alla samtal på en gång. Det bara ger inte. Hörde du? What's next? Next is the London Beat. Vi ska ta och lägga på deras senaste alster och det är en tjusig sak här. Fallen in Love. Lite morgonmusik på TV Skandinavia. London Beat, Falling in Love. Jaha, jag tror att du skulle fortsätta liksom, dra på ett varv till, men det behagades inte göras. Som sagt, ring hit till 301 300 08 301 300. Telefonnumret kommer alldeles strax. Så fort vår tekniker har vaknat. Nej, skojar bara. Han har fått en kaffe idag, det är därför. Och ring hit och låt som Grodan Boll så har du snart en kassett eller skiva i din hand. Ja, vi kommer att ha ett celebert besök här i eftermiddag. Det är Europe i eftermiddag. Snack om att det är tidigt. De kommer hit vid 11-tiden och äter frukost. Europe som är på tillfälligt besök i Sverige. Här har vi en lite lugn sak med gruppen Carrie. Europe, Carrie. Europe som dyker upp här klockan 11 och äter lunch. Vi kommer träffa Jan Fjellander alldeles strax. Ni vet han som drog igång ett litet experiment här. Ett tankeexperiment, ett telepatiskt experiment. Vi har fått massor med svar, massor med teckningar. Och det ska bli väldigt spännande att se ifall det är någon som har kommit i närheten av det Jan hade ritat och lagt ner i kuvertet här lite anonymt. Vad säger ni om att öka tempot lite grann med Duran Duran? Ja, det var från 87 tror jag den kom det här. Meet El Presidente på TV Skandinavia. Meet El Presidente är där med Duran Duran från ett LP-album som heter Notorious som är suveränt bra tycker jag i alla fall. Henrik Ribinsky hälsar till sin bror Kristoffer i Warszawa. Ja, undrar om de har kabel-TV i Warszawa, det kanske de har. Vi har fått lite svar också på tävlingen. Angelica Redlund i Kinna ringde hit och let som Grodan Boll. Sara Nilsson, 10 år, från Ödåkra och Emma Nilsson ifrån Ödåkra var också systern där, ja. Här går vi vidare med lite musik. Det är Louis Armstrong, What a Wonderful World, ifrån ett aktuellt soundtrack. Here's one of our late records we like to play for you now, folks. And it's a beautiful number called What a Wonderful World. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue. Bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I ever knew.
wonderful. Filmen Louis B. Armstrong, the great Satchmo. Good morning Vietnam, som sagt, från filmen där. Louis Armstrong, What a Wonderful World. Det var Robin Williams, tror jag, som spelade huvudrollen. Heter han inte det? Jo, han är amerikansk diskjock i den här filmen. Ja, vi går vidare med lite svensk musik här. Vi har Helsingborgsgruppen igen, höll jag på att säga. Det är alltså inte Helsingborg den här gången, utan det är Stockholm. French Revolution and This Is Not The End. The End där från French Revolution. Som sagt, vi har ett antal kassetter och LP-skivor med Grudan Boll och Kalle Stropp som kan bli din om du ringer hit och låter som Grudan Boll. Det är väl inte så svårt? Ja, det var inte rätt rösta. Här går vi vidare med Angel Eyes, Wet Wet Wet. Ska vi tala om det att Jan Filander är på ingång. Vi kommer tala om telepati och lite övernaturliga eller ska man säga, svårförklarliga fenomen. Vi kommer att träffa Ulf Brunnberg, Olle Kink och Helena Kallenbäck från Folkan som på måndag har premiär på Linje Lusta, och vi kommer att visa lite bilder från det också. Sick of leaving in the morning with the night you gave away. So now I'm gonna take that all that I can get. With those angel eyes you make sense, you sense all the time. Sick, I'm gonna stay home. Hey, oh,
Angel eyes. Angel eyes. Ska vi bilda en kör, Jesse? Ja, jag vet inte. Och sen gör vi en rockvideo. Det var ett jäkligt skojigt. Mm. Vi har ju faktiskt gjort en rockvideo i sig. Ska vi göra fler sådana också? Jesse gjorde den igår, kan jag rapportera, från Stockholms gator och torg. Ja, och det väckte stor uppmärksamhet. Trafikkaos och alla höll på här och tjoa skrek. Detta finns dokumenterat. Och kommer att visas kanske i natt och förmodligen nästa vecka. Ska du visa det här på TV? Har du ingen självkritik? Ja, det är nämligen så att vi har en tävling där ni tittare har en chans att vara medverka i programmet genom att göra en rockvideo eller spela in något kul på video, bara skicka in till oss. Och då tänker vi visa dig i televisionen de bästa. Ja, det är inte den, Bengt. Nej. Om du snackar här så ska jag laga felet. Okay. Så länge. Jo, då, som Jesse säger. Och vi kommer alldeles strax att visa ett exempel på hur en rockvideo... Vet du vad, Jesse? Det är jag som låter. Nej, det är inte det. Titta. Man håller här så går det bra. Jag har en känsla av att här inne förekommer saker som är väldigt svårförklarliga. Och vi kommer ju tala om det så småningom faktiskt med en specialist i ämnet som vi hade förra veckan, Jan Kjellander. Och i väntan på honom så kommer Jesse Poltergeist Wallin och forska lite i ämnet. Om du knäpper försvinner jag. Knäpp med fingret. Hur gick det till? Var ganska bra, va? When you move inside my life. Touching souls, I feel restricted, and I know that it's not wise. Boy George Michael som har täckt in halva Englands topplista. Ja. Ja, men den här killen, det här är Blue Eyed Soul, alltså. Han har soul i rösten. Jag tycker den här är bra faktiskt. Mm. Jag vet första gången jag hörde den här Do You Really Want To Hurt Me, jag var övertygad om att det var en färgad kille. Alltså, jag tror det var en dam faktiskt. En färgad dam trodde jag att det var. Ja, just det. Ja, han är ball, han har kommit igen nu. Han hade lite problem med droger och sånt där innan, så han såg ganska risig ut. Men lite nu ser han lite fler problem. Ja, han drack en konjak i veckan och så. Just det. Nej, men han har kommit igen, det tycker jag starkt. Så vitt jag förstod det så var det mycket hjälp av skivbolaget som stöttade honom 180 där och sånt där. Jag vet inte, vi hade en film här som om skivbolagets direktör som heter Roger, kommer du ihåg det?
Roger Branning tror jag heter. Ja, just det, som är chef över Virgin Records, som är en mycket speciellt bolag, och han är sådär så han tar hand om sina artister och fixar och donar. Ställde upp till 100%. Precis. Jaha, ska vi säga hej till alla? Hello, hello Europe, this is TV Scandinavia, brought to you from Stockholm. This is our early show and we have a lot of guests here. I don't know if you know them. We had a Swedish guy called Grodan Ball. Frog, I don't know. Mr. Bullfrog. That's a guy who's here. Been on the radio. And Charlie Strop. A guy who's been on the radio for several years, and as a youngster I was listening to him, and I think all the Swedish people were listening to this guy. And we will have Europe here. Europe, yeah. At 11 Swedish time. Very or proud. Or European to present. Central time. Yes, and we're gonna talk about Batman. Mm-hmm. You know? Batman. No Swedish TV. Only. After 12 years. Och nu ska jag tala om hur man gör en video. Eller ja, vi ska inte beskriva hur man gör en video, men vi har ett exempel på hur man kan göra video med vanlig VHS. Mm-hmm. Men nu har väl den här killen haft tillgång till en VHS-redigeringsstudio som man kan. Han har nog, tror jag, hemma lite sån här, så vet jag förstod. Kan tala för all you people in Europe, I'm gonna tell you, we got a sort of competition where you can send in your own videos. Make your own videos, just borrow a VHS camera and make a video of anything. You can do a rock video or just take some pictures of your child or anything. As long as it's fun to watch, send it in to us and we will pick out the best and show it in the television. And you can win fabulous prizes. Ja, ska vi avslöja vad det blir för pris? Nej, inte nu. Nej, det blir dyra saker i alla fall. Ja. Skicka din video till TV Skandinavia, Björnesvägen 10, Unzerweiter. Vi kommer att visa adressen här. Strax. Har vi den inlagd på maskinen? Ja, det har vi. Mm. Då gör vi så här. Vi visar videon först och sen visar vi adressen. Här är ett exempel på. Det här är ett par bröder som heter Fernlund. Gunnar och Arne Fernlund. Och faktiskt, de har gjort musiken här också. De har gjort hela paketet på en gång. Så här kan det se ut hemma i stugorna. Thank you.
We all wanna dance. Bröderna Fanlund. That was a Swedish, vad heter det? Two Swedish guys making their own video that we brought to you here. That's the one we're gonna show this week. And next week we're gonna show another one, I hope. And that's the address. Här är adressen till TV Skandinavia. Skicka in din video till TV Skandinavia. Du kommer få ett, vi har ett fint pris till den som har gjort den roligaste, bästa videon. Får Svens lilla syster. Det här är bara skoj. Vi går vidare med Hey Manhattan. Och som sagt, John Fjellander dyker upp alldeles strax. Vi ska tala om telepati. Vi ska tala om ledlappen, eller Batman som han heter internationellt. Vi kommer träffa Europe med mera. Vi går vidare med Hey Manhattan, Prefab Sprout. TV Skandinavia tittar du på, och god morgon för er som inte redan är vakna här. Sven har satt sig i hörnet här och plockat fram en massa olika konstiga prylar och grejer. Sven, vad pysslar du med här borta egentligen? I hörnet, det här är Batcave, alltså ledlampsgrottan. Okay. Det är ju så här att svensk TV har äntligen börjat visa den här TV-serien som gick 1966 i USA. Och Batman blev en riktig kultföreteelse då 66 när den här tv-serien började gå. Det resulterade i en långfilm, det resulterade i att det kom en väldigt massa prylar kring Batman. Får jag komma och titta? Ja, du är välkommen, Jesse. Det här är ball alltså. När man gjorde den här serien i USA så hade man bestämt sig för att det här skulle bli väldigt likt serien. Jag vet inte om du har tänkt på det, men det står ju då i tv-serien små skyltar på väggen, Batcave, och det här är ledlapsbilen, det här är ledlapsdatan, allting är Bat, va? Jag var inte så mycket för ledlappen när jag var mindre och sådär, men jag upptäckte det på senare tid när de körde på kabel-tv, alltså när det var alldeles nytt med kabel-tv. Då kom de här kultserierna, och det var, jag kommer ihåg att de hade pratbubblor, de hade ritat in och så här, tjock, så ritade de, var fräckt alltså. Mm. Jo, och när man skulle göra den här tv-serien så hade man bestämt sig för att följa serien väldigt noga. Och man ville ha skådespelare som inte var allt för uttrycksfulla, om man nu ska vara lite elak. Så man medvetet plockade man fram då ett par skådespelare som var ganska mycket stenansikten. Det var Adam West som fick huvudrollen som ledlappen, och han är ju inte känd för att vara någon karaktärsskådespelare till exempel. Han har ju, till skillnad från Roger Moore, så har han ju faktiskt bara en min. Burt Ward heter killen som spelar Robin. 1951 kom serien Ledlappen till Sverige. Men redan 1939 dök han upp i en amerikansk serietidning som hette Detective Comics. Och jag har faktiskt omslaget här till den. 1939, och det var Bob Kane som ritade ledlappen och hittade på figuren. Året efter så fick ledlappen en egen tidning i USA som hette Batman. 1940 var det, på våren. Och 1951 så kom serien till Sverige. Jag vet inte riktigt hur ledlappen dök upp i Sverige. Vi ska höra sen med Sture Hegefors, som vi ska ringa upp, som är ordförande, eller rätt sagt president, i Svenska Serieakademin. Det kom en bok på 70-talet som heter Batman. From the 30s to the 70s. Och här finns det godbitar från 30-talet fram till 70-talet. Och jag vet att det kommer en ny ledlastbok, eller har kommit en ny Batman-bok i USA, som kanske kommer att översättas till svenska. Det beror på intresset det. Och just intresset kring ledlappen i Sverige idag, det vet jag inte så mycket om, men det har vi andra experter på som kommer dyka upp här alldeles snart. Vet du vad det här är, Jesse? Nej, är det. Det här är en uppslagsbok om ledlappen. Här kan man alltså läsa allting. När Bat-boomerangen användes första gången, när pigvinen dök upp första gången, när frågemannen, eller The Riddler som han heter. Så det här är alltså, det här är verkligen vetenskap. Här har vi till exempel ledlappens skärp. Vad det består av. Han har ju ett väldigt speciellt skärp som innehåller en massa teknisk utrustning. Så att här kan man alltså doktorera i ledlappen om man vill. Jag hörde någonstans att de hade sålt ledlappsprylar för 8 miljarder dollar. Ja. Som sagt, det var en jätteföreteelse i USA när serien gick då 1966. Och nu har jag hört rykten om att man håller på att spela in en ny långfilm med ledlappen. Mm. Och Jack Nicholson skulle tydligen spela The Riddler. Jag vet inte om det är sant, men när ledlappen spelades in, då långfilmen spelades in 1966, så gick det rykten om att Frank Sinatra var lite sur för att han hade velat spela pigvinen, men det fick han inte göra. Så här såg svenska ledlappen ut 1967. Jag kan nämna, jag har den från 65.
och framåt. Ja, det här är telefonnumret om ni vill ringa hit. Var har du hittat den här någonstans? Det här är en gammal annons, den är från 65 någonting. Ledelappen endast för dig med starka nerver. Mm. Det är spännande här. Har du sparat på allt detta? Samlar ja, det här är bara en liten del egentligen. Jag har massor med ledelappsgrejer, för jag hade, ja, det var en samlare. Jag kommer ihåg att det enda som jag hade, det var dels bilen då givetvis, The Batmobile. Och sen så var det den här båten, kommer du ihåg den? Ja, just det, jag har också en kopia på vad den. Vad nu heter för någonting? Mm. Batboat, ja. Yeah. Och nu ska vi gå över och titta på en Batmovideo. Vi ska bara kolla först, här har vi en, vi har alltså ledelappsläsk. Smakar det? Den har jag köpt i Finland. Ja, det var ganska äckligt. Här har vi en mugg med ledlappen på. Vi har en pennvässare. Så har vi ledlappspistol här borta. Batgun. Det finns mycket smått och gott. Vad är det här då? Det är Batpipe. Okej, vi går vidare med lite musik här på TV Skandinavia. Alldeles strax ska Jan Fjellander dyka upp. Sen ska vi fortsätta prata om ledlappen med den svenska redaktören. Här har ni TV Skandinavia. Klockan är 9:55. Nu ska vi se om vi kan få igång videon här också. Ja! Jag funderar på vad det var för någonting jag stoppade på här. Ah, Sabrina! Katrina med Bat of Me, tror jag den heter, här på TV Bat Niavia. Hur blir det?
Vi har övergått från Batman till Jan Fjellander. Även om avståndet är så stort. Ja, du som är Batman egentligen. Det kanske inte jag ska göra. Vi hade en intressant vecka. Kanske det alltid är så att alla människor har en hemlig identitet. Ja. Och det är kanske det som är så fascinerande med Batman, att ledlappen, att människan som lever dubbelliv och kan leva upp till alla sina våldsamma fantasier. Jag tror det ligger mycket i det. Det var nog det som ligger bakom intresset väldigt mycket, tror jag. Ja, jag tror det också. Fascinerades av den här historien, att kunna vara helt normal på dagen och sen på kvällen så försvann man ner i grottan och tog på sig masken och ut och bekämpade brottsligheten. Ja, vi hade ett jätteintressant samtal, eller på att säga. Jag fick höra ett intressant samtal här i veckan. Jan träffade nämligen Whitley Strieber och gjorde en intervju som vi kommer att visa i nästa vecka. Han har skrivit den här boken som har kommit på svenska. Den heter Närkontakt. Den heter på engelska... Communion. Ja, just det. Vad betyder det? Samhörighet skulle man kunna säga. Eller? Ja. Man har översatt den till närkontakt. Ja. Och den här varelsen, det är alltså en varelse som han menar sig att han har träffat. Och att han har blivit ombordtagen på någonting som han kanske skulle kunna kalla för UFO. Men han är inte riktigt säker på vad det egentligen är, om det... Ja, nej, vi spar väl det. Det gör vi. Det är spännande, kan jag lova. Det var hårresande att höra den här berättelsen. Men nu ska vi tala lite grann om det vi initierade förra veckan. Janne hade en teckning dold i ett kuvert. Och försökte telepatiskt förmedla det här till våra tittare. Ja, just det. Det har kommit en hel del svar här faktiskt. Jag tänkte vi skulle ta och titta på några av de här... svaren. Men allra först tänkte jag säga någonting allmänt om telepati, vad telepati är och hur man ska förstå det här. För att för de flesta människor så vi har dåliga begrepp om de här sakerna, vad det handlar om. Det vi rör ihop telepati och UFO och tomtar och troll och änglar och reinkarnation och alltihopa. Bara konstigheter, men jag hoppas att jag ska kunna förmedla lite struktur, för att det är inte så att det är en enda förvirrande värld av underligheter, utan det är relativt klart avgränsade fenomen ändå som går att studera. Om man ska översätta telepati, då skulle jag vilja säga så här, att telepati, det är lika med fjärrkänsla. Det är egentligen en korrekt översättning. Tele, det känner vi igen från telefon. Det betyder ju fjärrljud. Och television är ju fjärrsyn. Fast det är inte klärvoajans alltså. På norska heter det också fjärrsyn. Ja, fjärrsyn. Fjärrsyn. Ja, nej, det var danska det där förstås. Men fjärrkänsla är ett ganska bra begrepp. Därför att... mikrofonen här får man tänka på så man inte döljer bakom det. För det visar sig alltså att den här förmågan som ganska många människor har, eller kanske till och med alla människor har, det är alltså en förmåga att uppfatta vad en annan människa känner och tänker och hur den mår inom sig, oavsett avstånd. Och det kan vara alltså på andra sidan jordklotet, eller det kan också vara på andra sidan väggen, men där är ett fysiskt hinder. Så fysiskt avstånd och fysisk materia hindrar inte den här kommunikationen. Och då skulle man kunna definiera telepati så här. Att uppleva vad som rör sig inom en annan människa utan att jag använder mig något av mina fem sinnen, som syn, hörsel, känsel, smak eller lukt, eller kunskap eller logisk slutledningsförmåga. Om jag ändå lyckas på något sätt räkna ut uppleva vad en annan människa. Det här är mer en förnimmelse än en känsla. Ja, det är en upplevelse helt enkelt. Mm. Man brukar ju ofta översätta telepati med tankeläsning, men det är alltså egentligen fel. För att det är sällan det är så exakt att man kan uppfatta det som om, när man läser en bok, där läser man ju orden exakt. Men det förekommer, men det är ganska sällsynt, utan det är vanligare att man får ett allmänt intryck. Och när det gäller det här experimentet som vi gjorde förra gången, då hade jag ju en teckning som jag sen efter det vi hade gjort försöket så la jag det
i ett dubbelt kuvert som jag har här, och det är obrutet. Och så tänkte jag intensivt på det, och så skulle ni försöka uppfatta vad det var jag tänkte. Och då kan man uppfatta det här på flera olika sätt. Det var många som reagerade på att vi hade så brokig bakgrund och tyckte att det var störande, den här duken var bakom oss här. Ja, det... Om det kan påverka. Jo, det kan det göra, därför att man sitter där och försöker få pejla i sitt inre efter intryck. Och då, det man har på näthinnan, om man nu sitter och tittar på TV, det är ju det som då i första hand kommer upp. Man skulle kunna... sådär har jag papper. Säga så att de sätt man kan uppfatta det här på, det är på följande olika sätt. Man kan dels ha alltså detaljuppfattning. Man uppfattar detaljer, och det kan vara form eller färg. Och det är som om man hade ett synintryck. Men det är inte sagt att man förstår vad man ser, men man har en bild som man liksom tecknar av helt enkelt. Sen kan det också vara att man får någon form av helhetsintryck. Någon form av... ska jag säga att jag inte rör ihop det här. Någon form av association. Det kan gälla så, det man har tecknat, funktionen eller sammanhanget. Och slutligen så kan det vara i en rent symbolisk form. Att man får en känsla för det hela. Och det kan vara samma språk som man använder i drömmar. Så när man då ska tolka såna här bilder, så kan det vara ganska svårt att tolka det på något exakt sätt. Det kan... Jag ska visa det här genom ett exempel. Om man... Man tänker sig så här, att jag hade den här bilden i kuvertet. Då kanske någon annan uppfattar den här bilden och tolkar det som att det var en pil. Medan i första fallet så var det ett hus som jag tänkte på. Men man har sett alltså en detalj, men man tolkar den fel, och den kanske är upp och ner. Ett annat exempel är så här. Låt säga att jag har tecknat en bokstaven B. Då kanske man uppfattar den lite diffust, så att man tolkar det som en 8. Eller så man vrider på det och särar lite, men man uppfattar huvudformerna, så man uppfattar det som en mås som flyger över en horisont, en havsyta. Och så kan det vara också alltså att man kan helt felaktigt tolka, så att säga, känsloinnehållet i det här. Alltså att jag har tecknat ett äpple. Och så uppfattar den det som tittar på det, eller försöker uppfatta det här då telepatiskt. Han ser samma form, men han uppfattar det som en sån här riktig kalankabomb istället. Och äpple är ju trevligt, en bomb är otrevligt, så det kan vara helt olika. Men det beror alltså på hur man fungerar själv, vad som är lättast för om det, om man har synupplevelse eller om man har logiska tankkedjor och ska tolka allting, eller känsloupplevelse. Men vi kanske ska titta på vad det här... Ja, det är spännande. Ja, det har kommit ganska många olika. Här har vi den senaste här. Jag vet inte om du kan zooma in den. Det ser ut som en liten gubbe. En insekt. Där ser jag. Ja, det är en liten gubbe, ja. Insekt. Och här har vi en annan som har ritat en labyrint. Och här har vi, ja, det var ingen bild där, det var bara en textbeskrivning. Här har någon uppfattat ett kors. Och här har någon uppfattat ett paraply. Och ja, här är en hälsning från Grekland förresten. Trevligt. Jag uppfattade han någonting? Han uppfattade språket. Han har uppfattat kontakt med Sverige. Det gällde inte den här testen, utan det kom med den här. Och här är en kvinna som har uppfattat, jag vet inte på vilken led man ska se den här bilden. Om det är så här. Eller om det är så där. Eller så.
det är liksom helt abstrakt, så det är svårt att se vad det föreställer. Ja, sen är det också en här som är väldigt svag. Den tror jag nästan inte syns. Vi kan se om den syns. Det är bara konturer eller någonting. Det är konturer. Och jag tror det är läderlappen. Jag tycker det ser ut som läderlappen eller om det är fan. Eller jag vet inte vad det kan vara. Kanske var någon som förutspådde dagens tema. Ja, det kan det vara kanske. Hårresande. Och sedan så är det då en som har ritat någonting runt här. Och så står det då röd. Och så står det blå. Men ingenting mer. Yeah. Någonting runt och sen så rött och blått. Och här så har vi också någonting. Det är någon rund sak här. Och sen står det B för blått och R för rött. Och där står det också att han har, förutom själva bilden, så har han fått ett intryck av vad det är. Han säger, jag såg en glaskolv i form av ett G. Med bokstäverna B och R som betyder färg, blå och röd. Ja, då är den stora frågan. Jag måste ju, innan jag öppnar kuvertet nu måste jag fråga, fick du något intryck? Nej, jag var nog lite för ska man säga, koncentrerad på att göra program. Jag tittar på, innan vi tittar på kuvertet, ska vi kolla på lite musik? Jo, det är kanske bra. Nej, cliffhanger. Nej, men vi ska just det, cliffhanger. Däremot så ska vi ha ett ord från vår sponsor. Så ska det vara. Tillbaka igen med Jan Fjellander och vi håller på att gå igenom de brev vi har fått, de teckningar vi har fått som skulle illustrera eller skulle ha någonting att göra med det som finns i kuvertet. Ja, vi har visat lite olika och det, jag ska väl också säga så att det här är ju inte ett vetenskapligt experiment utan det här är mer ett försök på lek. Illustration av ämnet kanske? Det är för att kunna liksom diskutera det här lite närmare. Ska man göra ett ordentligt försök så måste man ha väldiga kontrollåtgärder och till exempel man bör kanske jag noterade till exempel när jag tittade på videotejpen av förra programmet så märkte jag att jag satt och viftade med händerna som om jag omedvetet eventuellt kanske man kunde tycka ritade den här bilden som jag ju hade ritat. Så egentligen ska det ju vara dubbelblind så att jag vet inte heller egentligen vad det är för någonting. Men då är det ett klärvoajansförsök, för då är det inte från min hjärna utan då ska ni försöka ta er in i kuvertet. Men nu pratar vi om telepati och då är det att uppfatta vad som rör sig här inne. Men nu bryter jag det här och nu ska vi se vad det är. Det här var bara ett nytt kuvert. Och i det så ligger den här. Men vänta, innan du hade en uppfattning om vad det var för någonting. Det var skripta som är tilltalad här. Ja, just det. Kan inte du berätta vad du hade för upplevelse. Ja, jag trodde på den här kolven som en... Den har jag här. Där har vi den. Den där kolven. Den här. Varför då? Jag kände att det var en rund form. Ja. Och egentligen var det den runda formen och åt det här det hållet så att säga som fanns i bilden. Aha. Var det form du upplevde? Ja, en kände, form. Fick du ett intryck av vad det var för någonting då? Nej, inte direkt, utan det var en form som var rund. Det kunde ha varit en melon lika bra. Nej, den var öppen. Det var en öppen sak, ihålig. Ja, det fanns ungefär som ett C. Som ett C. Och här var budet ett G. Mm. Ja, då ska vi se vad det är då. Ja, det är ju en öppen symbol i alla fall. Det är alltså ett sånt här akvarium. Med en fisk i. Dessutom så bygger det på två grekiska bokstäver. Alfa och omega. Början och slutet. Första och sista bokstäverna i det grekiska alfabetet. Och så är det alltså röd bakgrund. Och så blått för vattnet. Och så är fisken gul. Och då är det ju intressant att notera så att, att den här som pratar om någonting runt. Och en glaskolv. Och pratar också om blått och rött som de dominerande färgerna. Och det är ju klart intressant.
Och likadant gör den här personen som också pratar om sådär. Också någonting runt och så står det röd och blå. Så att det är ju i alla fall. Ja, det är lite fascinerande faktiskt. Att det är... Vi kan väl säga det också ärligt ens namn att vi har inte fått så, jag menar, vad kan vi ha fått? En 20-25 svar. Ja, någonting sånt. Och ja. Några stycken som kommer så pass nära på den mängden, det tycker jag var ganska intressant. Ja. Om man vill göra det enkelt för sig så kan man ju ta bara en vanlig kortlek som jag har här till exempel, va? Och då kan man ju blanda den så här. Och så jag är inte sån här korthaj som du säger, jag klarar inte det här särskilt bra, eller också leka för sliten. Så kan vi ta ett kort och så lägger vi det där. Då kan vi ta 50-50 här, är det rött eller svart? Det är svart. Bra, det var svart. Ska vi pröva en till? Vi tar det där. Rött. Det var det inte. Det var svart. Ja. Ja, men det var... Nu har du ett fel och ett rätt. Och ja. På två försök och det kan vara 50-50. Det är precis som det ska vara enligt slumpen. Men på en kortlek så är det alltså 50% chans att det är rött. Och 50% chans att det är svart. Va? Men det är, om man gissar på var och en av de fyra olika symbolerna så är det liksom 25% på varje, så kan man själv räkna ut om man får mer än slumpen om man gissar igenom en hel lek sådär. Så man kan ju hålla på det där sättet. När jag gick i plugget då hade jag en kompis som, ja, vi var väldigt goda vänner och vi hade en lek för oss som var ganska märklig. Jag har inte insett hur märklig den var förrän långt efteråt. Men, och jag kommer inte heller på hur vi började, men jag kunde säga så här. Okej, okay, jag tänker på tal mellan 1 och 10. Vilket är det? Vilket är det? 8. Jaha. Bra. Ja, okej. Okay. Nu då? 7. Ja. Fast jag fladdrar, jag var inte tillräckligt koncentrerad för jag fladdrar mellan 7 och en 4, va? Ja, ja. Ja, jag får ta och sen. Nu då? 4. Nej, det var fel. Men så där kunde jag hålla på. Och till slut var vi så vana med den här leken så att jag kunde mitt i, vi höll på med massa olika saker tillsammans. Så, mitt i någonting helt annat, när han minst väntade sig, okej, okay, vilket är det? Så det kom så där, vadå? Och det märkliga var då att faktiskt praktiskt taget varenda gång, de 4-5 första gissningarna var alltid rätt. Och sen blev både han och jag så där våldsamt upphetsade och hjärtat bankade. Och sen så försvann alla resultat, va? Men det där kommer jag tänka på. Det här är någonting som man upplever när man har haft sällskap länge med samma person. Ja. Så börjar man och ska säga någonting och då säger en annan person samma sak. För att man tänker samtidigt samma sak. Jo, men där kan det finnas då en förklaring. Därför att man, om man är tillsammans med en tjej då, och känner henne väldigt väl, känner hur hon tänker och hon reagerar i olika situationer, så får man så småningom ganska parallella associationsmönster, eller åtminstone jo, att man bara nynnar man på samma andra melodi, eller man har melodi i huvudet. Jo, men, ja, men den tänker jag också på. Jo, men det kan ju vara då alltså att en Beatles-låt från 64. Jo, men det kan ju vara till exempel att man hör några biltutor i trafiken som råkar falla så att det blir första takterna på en Beatles-låt. Mm. Men ingen kopplar det, utan man bara uppfattar det omedvetet, så kommer båda att tänka på det. Men däremot så finns det ju andra märkliga saker i det här sammanhanget som inte är lika lätt att förklara. Och det är ju det alltså att för de flesta människor, när man blir kär, Så det är en massa olika känslor för att veta att det är på riktigt, så att säga. Men för väldigt, väldigt många människor så är det inte förrän det uppstår den här telepatiska kontakten som man verkligen vet att det är på riktigt. När det blir så här att man verkligen undrar, var är hon eller var är han? Och man vet inte var någonstans, kan vara precis var som helst. Och så ger man sig blint ut på stan och stöter ihop med den personen som precis tillfället råkade vara där, till exempel. Eller man har inte etablerat några mönster för när man ringer varandra så där. Och så tänker man så här, nej, nu ska jag ta och ringa. Så,
ringer telefonen precis som han är färd att ta den. Och så är det då hon, va? Massa sådana här sammanträffar. Och när det där börjar inträffa, då kommer den här speciella känslan, alltså att det är vi som hör ihop. Mm. Och jag tror alltså att det faktiskt är på det sättet att, att när man kommer varandra väldigt nära, då är det som om att, som att ens hjärnor även på det här planet, det telepatiska planet, samordnas. Och att det fungerar över väldigt långt avstånd. Det finns ju det här morssyndromet. Alltså morsan, det går aldrig att hålla någonting dolt för morsan. Det är många tjejer som säger så här. Utan så fort någonting är på gång så ringer morsan och säger: vad är det? Och hon kan bo i andra änden av landet och vet ändå exakt, alltså, att nu är någonting på gång. Och det slår aldrig fel. Jag har träffat massor som har upplevt det där. Så att det är som om det finns en väldigt stark telepatisk kontakt mellan mamma och dotter i det här fallet. Men jag vill också hävda att det gäller även pappor. Mm. Jag har också barn och min dotter som nu är ganska gammal, men innan hon var född och alltså låg i sin mammas mage, så hade hon och jag stark telepatisk kontakt. För att jag hade väldigt arbetsam period och jag jobbade till väldigt sent på nätterna. Kunde komma hem 1, 2, 3, 4, 5 på morgonen. Det var en väldigt intensiv period under en månad framförallt. Det var sista månaden innan hon föddes. Det var lite olämpliga omständigheter, men så var det. Men min sambo, hon visste alltid när jag kom hem. Hon var alltid vaken när jag kom hem. Och jag frågade: va, har du legat vaken hela natten? Jag har varit orolig, hon behöver ju sova. Nej, jag vaknade precis av att ungen sparkade. Den sparkade alltså i magen alltid ett par minuter innan jag kom hem. Mm. Så på något sätt så visste då det ofödda barnet att jag var på väg hem, och så levde det till i magen och då vaknade mamman. Märkligt. Och jag tror att det här finns hela tiden utan att man... Men några som verkar ta det här på allvar så är det ju ryska vetenskapsmän. För att det hör man ju och läser ofta att i Sovjet pågår experiment med telepati. Ja. Ligger de före oss där? Det här vet man ju inte så där kolossalt mycket om. Men det man vet är ändå tillräckligt. För det första så vet man att Sovjetunionen har haft kanske den mest avancerade forskningen just kring telepati. Och det är ända sedan 1935 fram till slutet på 60-talet. Sen så har det varit svårt att få någon information om vad som hände. Men under den här perioden så var det en forskare som heter Leonid Vasiljev som var forskare vid Leningrads järninstitut, alltså ett institut för järnforskning. Under hela Stalin-epoken och den hårda liksom, marxistiska eran, då Sovjetunionen var en proklamerad ateistisk stat, där det var ateismen och materialismen, den vetenskapliga materialismen, den var upphöjd nästan till statsreligion. Och det var verkligen avvikelse att tro på någonting som inte gick att förklara utifrån det materiella. Men se, det verkar som om ryssar och låt säga amerikanare i andra änden, de resonerar helt olika kring såna här saker. Amerikanerna säger så här: det var märkligt det här, det måste vara en misstolkning, för det här kan ju inte finnas. För det, allt vad vi vet av vetenskapen säger att det här kan inte finnas, det måste vara något fel i undersökningarna eller i metoden, eller också är det ren bluff. Och så ägnar de sig då att göra ännu noggrannare försök. Och när de kanske ändå får resultat så försöker de göra ännu mer komplicerade försök. Och fortfarande nu efter, låt säga, 100 år, så håller man på att tvista om de här fenomenen existerar eller inte. Och det är ganska märkligt om man studerar vilka experiment som ändå har gjorts. Ryssarna å andra sidan, de tycks ha en helt annan inställning. De säger så här: ja, här har vi tydligen ett fenomen. Låt oss nu undersöka hur det fungerar och vad det kan användas till. Och så sätter de igång och forskar. Så Leonid Vasiljev, han fick i uppdrag alltså att undersöka vad är det för någonting som gör telepati möjligt. Och han är den som har gjort de mest noggranna undersökningarna om telepati. Och man har ju betraktat det här som en slags
radio, man pratar om telepatisk mottagare och telepatisk sändare. Så man har idén om att om jag är sändare då i det här fallet och du är mottagare, så är det som att jag sänder ut någon form av elektromagnetiska vågor. Det är ungefär som en vanlig radio. Och faktum är alltså att hjärnan sänder ut mycket, mycket svaga radiovågor. De är mätbara någon liten bit från huvudet. Men det är orimligt att tänka sig att det ska fungera över stora avstånd. Därför att elektromagnetiska vågor, som alla sådana här vågrörelser, de försvagas ju med kvadraten på avstånd. Så de blir svagare och svagare ju längre bort man kommer från källan. Men det märkliga med telepati är ju att det verkar inte försvagas med avståndet. Och det verkar inte heller vara någon tidsfördröjning, vad man vet. Nåja, vad det gäller elektromagnetisk strålning, alltså radiovågor, så vet man hur man ska blockera dem. Man har en så kallad Faradays-bur, en nätbur som man laddar elektriskt med en stark spänning. Och i fallet Leonid Vasilius gjorde han det så noggrant att man tog en tjock blykammare med blylock som var med en fläns där låg kvicksilver som gick till där, och så att det var helt tillslutet av metall. Och har du en liten radioapparat, även om den är jättekänslig inuti där, så plockar du inte upp ett enda radioprogram. Alltså, det finns inte en enda elektromagnetisk vågrörelse utifrån som kommer in inom det kända elektromagnetiska bandet. Men placerar en person som är duktig på telepati, så fungerar det i alla fall. Mm. Så vad han har bevisat är alltså att det definitivt inte går att förklara inom ramen för vår nuvarande kunskap. Ska vi gå vidare med lite musik? Jag tror att Valin har laddat på någonting här. Dragspel! On the 4th of July 1806 we set sail from the street called Cork. We were sailing away with the cargo of bricks for the Grand City Hall in New York. But a wonderful craft she was rigged for the daft, and now how the wild wind over she stood several blasts. She had 27 masts, and they called her the Irish Rover. Well, 1 million bikes of the best lawyer rights, we had 2 million barrels of gold. We had 3 million barrels of our nanny goat's tails, we had 4 million barrels of stone. We had 5 million dogs, 6 million herds, 7 million barrels of porters. We had 8 million hides of our blind horses' hides, and all but the Irish Rover. There was our Mickey Cute, who played hard on his flute when the ladies lined up for a set. He would tootle with skill for each sparkling quadrille, till the dancers were flutered and met. With his smart witty talk, he was cock on the walk, and he rolled a dame under and over. They all knew at a glance when he took up his stance, and he sailed in the Irish Rover. Tracy from Dover, I am Ron McMahon from the banks of the Bund, the skipper and the Irish Rover. For a sailor it's always a bother in life, it's so lonesome by night and by day. Then he longs for the shore and a pretty young whore who will melt all his troubles away. All the lies in the route, filling poutine and stout, for him soon is done and all. He's never afraid of no son from the Irish Rover. We have sailed 7 years when the mazes broke out, and he used to blast this way and the fog. And a whale of a crew was reduced down to two, with the skipper and the captain's old dog. Then a ship
ship struck a rock. Oh Lord, what a shock. Something has turned right over. Turned 9 times around. Then the poor old dog was drowned. The Pogues, vilket drag. Det är Bergs, betyder Bergs pågarna. Kom in Kristina, nu kommer du med dricka här. Det tackar vi för. Det är väldigt varmt och man blir väldigt törstig i en tv-studio, kan jag berätta. Jaha. Det var telepati det. Det här med egenskaper. Att förutspå saker och ting. Jag hade ett brev om det. Ja just det. Det finns en tjej som har skrivit till oss, Annika i Helsingborg. Och något som jag tycker är otäckt är att jag kan se vissa saker som ska hända. Till exempel, någon ska krocka, missa båten när de kommer från semestern. Jag drömde att jag hade en son som låg och sov i min bil. Och en vecka senare fick jag veta att min flickvän var gravid och sen fick jag en son 9 månader senare. Och det kan ju vara slumpa, men det kan ju också vara en indikation på någonting. Så det kan ju vara positivt. Ja, sådana här föraningar kan vara av alla slag. Jag tror att det som avgör om man får en medveten telepatisk kontakt eller en sån här föraning, det är att om det är något som är viktigt för mig, om det är något som är viktigt för mig när, om jag visste om det, då får jag veta det. Det fungerar på det sättet. Så att om jag bara visste det och tyckte att det var viktigt för mig, då är det den typen av information som jag plockar upp med hjälp av telepati och klärvoajans och föraningar och allt vad det nu heter. Själv har jag haft klar nytta av det här flera tillfällen. För det var under en tvåårsperiod så jag gjorde jag på det sättet att varje gång telefonen ringde, så istället för att rusa till telefonen och lyfta upp den och säga hallå, så stannade jag till och sa: vem är det? Och vad vill den personen? Jag stannade till alltså, istället för att rusa till telefonen. Och då utmanade jag mig själv lite grann. Så jag lyfte på luren då och sa: tjena Anders! Hur visste du att du... eller... Jag bara chansade och tänkte att ja, gör bort mig så... Det är inte värre. Ja, jag trodde det var någon annan, ursäkta. Men det var påfallande ofta. Det var en test för mig själv att jag inte skulle minnas fel heller. Va? Man kan göra efterkonstruktioner. Ja, det är inte för mig, jag har bara 2 kompisar så att 50%. under den perioden så vid ett par tillfällen så ringde det ett par samtal som egentligen var obehagliga. Och jag väntade inte då, men plötsligt fick jag för mig att det är den personen. Och den kommer att säga det här och det här till mig. Nedrans också. Vad gör jag nu? Jo, just det, jag vet. Ja, hallå? Jag känner, alltså var det den personen? Men då var jag förberedd och fick inte den här chocken. Och jag hade hunnit tänka igenom vad jag skulle säga. Jag ska betala räkningen. Men det finns andra sådana här konkreta användningar som man räknar med. På militärt håll bland annat. Den telepatiska forskningen, alltså utforskningen av telepati som fenomen, fick en enorm skjuts i Sovjetunionen på grund av ett rent rykte från USA. För det kom nämligen ett rykte att man hade försökt att lösa ett av de stora militära problemen med hjälp av telepati. Det är nämligen så att när en ubåt är under vatten, och det är saltvatten, där kan man inte skicka radiovågor. Man kan skicka ljudvågor, men det kan alltså plockas upp så lätt av andra. Och man har problem, hur ska en ubåt kommunicera när den är under vatten? Den måste gå upp till ytan och sticka upp någonting ovanför vattenytan för att kunna kommunicera. Tänk om det här med telepati fungerar, och tänk om man kan göra telepatin selektiv. Så att om jag ska skicka till dig då, så är det ingen annan som kan uppfatta det.
Så när Nautilus-ubåten, som var en atomdriven ubåt, när den gick under Nordpolen, så gick det rykten om att man hade gjort telepatiska försök med Nautilus-ubåten under isen vid Nordpolen till hemmabasen i USA. Och när ryssarna fick höra det här så blev de alltså helt skrämda och tänkte att nu får USA ett militärt övertag här. Så då satte de igång på riktigt och testade. Och då gjorde de på följande sätt. Och det är, var det sant där med Nautilus? Nej, det var ett rykte bara. Det var ett rykte. Däremot så har man alltså testat med Apollo, alltså mån. Astronauten, det var Edgar Mitchell, en av astronauterna. När han var på månen så gjorde han telepatiska experiment mellan månen och jorden. Och bland mottagarna på jorden så var bland annat svensken Jönsson, Olof Jönsson, som på 30- och 40-talet var väldigt känd här i Sverige, men numera bor han alltså i USA. Men i alla fall, vad ryssarna gjorde... på grund av det här ryktet, det var att de satte igång försök och då försökte de hitta på något riktigt smart, och jag tycker att det är mycket intressant, även om jag reagerar därför det involverar lite djurförsök. Men de tog alltså en kaninmamma och satte henne i ett laboratorium i Leningrad och mätte de elektriska strömmarna i hjärnan på kaninmamman, och sedan ombord på ubåten så hade de kaninmammans ungar, och sen när de var långt långt ute till havs så vid en slumpmässigt vald tidpunkt som valdes av en apparat alltså, så dödade man en av ungarna och registrerade exakt tidpunkten när detta skedde. Så gjorde man det här vid flera tillfällen då, va? Och samtidigt registrerar man kontinuerligt mammans elektriska aktiviteter. EKG, ja, EEG. EEG. Och då visade det sig alltså att varje gång som en av kaninens ungar dog i ubåten när den var långt, långt, långt borta, så reagerade kaninmamman på laboratoriet i Leningrad. Mm, grymt. Men även om det är grymt att jag reagerar mot den typen av djurförsök, så visar det ändå på en grundfunktion som förmodligen finns hos alla djur och alla människor, att vi är sammanbundna på ett sätt som... ja, vi inte förstår och vi kanske inte heller räknar med, men som vi egentligen borde kunna räkna med, därför den kontakten finns där hela tiden. Allt pekar på det, även om det inte idag är bevisat. Nästa vecka ska vi träffa Whitley Strieber, eller Strieber? Strieber. Strieber, som Jan gjort en intervju med. Det är en ganska lång intervju, så vi ska visa den i flera avsnitt. Jag vill bara tala om det, att vi har ett antal böcker signerade av Whitley. Så vi vill gärna att ni skriver hit och berättar om någonting jag har varit med om eller någonting som ligger varmt om hjärtat. Ja, jag skulle säga att ett sånt här brev som det här med rädsla inför det här, jag hoppas kunna återkomma till det här, just nu kanske inte tiden räcker till att gå vidare in på det idag. Men om ni har frågor eller funderingar kring det här, eller om ni har varit med om någonting märkligt som ni vill berätta om och undrar vad kan det ligga bakom det här, så skriv till TV Skandinavia, och adressen får ni strax i bild här. Och bland de som skriver in så lottar vi ut ett antal av de här böckerna, och de är dessutom då signerade av författaren. Så att det är små rariteter. Rariteter kan man säga, ja. Han är alltså världsberömd. Hans bok har gått ut i, jag tror, 3 miljoner exemplar. 3 miljoner exemplar i USA har han sålt. Tack Janne för att du kom hit. Välkommen nästa vecka. Ja, tack.
TV Skandinavia, god morgon, god middag, eller vad man ska säga. Klockan är 10:50. Och det finns de som har följt oss ända sedan klockan 8. Vi börjar klockan 8 faktiskt på lördagmorgnarna, håller på till 11:50. Vi har talat om allt möjligt och vi kommer att tala om Batman om en liten stund här. Vi har experter och folk som är stora fans av Batman som trillar in i studion. Vi håller på att bugga upp detta. Vi ska visa lite musik så länge. Och ni ska få, ska jag fundera på vad jag har på. Jo, Mauro Scocco, Sara ska det bli. Det var inte så här väldigt likt Mauro Scocco, men det beror på att det var en slumpvideo som låg bakom här på något sätt. Jag gjorde rätt egentligen med att trycka på fel knapp. Man får aldrig vara glad. Nu kommer han här. Kom ut ikväll, jag väntar i hörnet, vi ses.
Jaha, det var Sara med Mauro Scocco. Nu ska det handla om ledlappen tillbaks till Batcave. Och i telefon har jag med mig Sture Hegerfors, president i Svenska Serieakademin. Sture Hegerfors från Göteborg, är du med mig? Jag är med dig. Skojigt. Sture, hur länge har du varit president i Serieakademin? Sen 1965. Där ser man. Det innebär 1990, 25 år. Ja, det ska vi fira. Ska vi fira. Hur har utvecklingen varit på serier? Jo, den har väl varit bra. Jag menar, vi har ju framförallt nu de senaste 10 åren har ju serieutvecklingen varit väldigt intressant. Så tillvida att vi har fått en massa serier för vuxna. Det är ju så att de som gillade serier och var så kallade 40-talister har blivit vuxna idag och gillar fortfarande att läsa serier. Men de ska ju vara lite mognare än de som man läste när man var yngre. Är det här, beror det här på att den här seriegenerationen har vuxit upp och fortfarande är intresserad av mediet? Just precis så är det. Så det finns alltså mer vuxenserier nu? Ja. Jo, det finns ju väldigt mycket, och även, ska vi säga, de serier som var barnsliga förr har ju fått lite äldre approach med åren. Alltså att de har blivit mer riktade till äldre. Det gäller ju bland annat den kära figur som vi ska tala om nu, nämligen ledlappen. Mm. Faktiskt. Jag menar, den är ju idag, alldeles idag, så som den görs nu, alltså en mycket vuxen serie. Mm. Ja, vi ska tala om det. Det finns tydligen 2 utvecklingar på ledlappen. En lite mer vuxeninriktad och en mer för yngre läsare. Jag har Christian Hammarström med mig här, nämligen från Satellitförlaget. Sitter han där nu? Jajamensan. Ja, men hej, hej Christian. Hej Sture. Hej du. Jag har Daniel Atterblom. Ja visst, Atterblom heter han. Atterblom, redaktör för Bild och Bubbla, medlem i Svenska Seriefrämjandet. Ja, han är också bra. Jag har Petter Lille. Lille med mig. Hej, hej. Petter Lille som är redaktör för ledlappen. Ja, ja. Ja, det vågar jag påstå. Och expert på DC. Ja. Fantastiskt. Tack. Ja, vad säger du om ledlappen? Gillar du utvecklingen, Sture? Ja, jag gillar utvecklingen. Bara för att så som den ser ut idag så liknar den väldigt mycket den ledlapp som så som ledlappen var 1939, 40, 41, 42. Alltså en mystisk figur, va? Och som där det verkligen betonades att det inte var någon superhjälte. Han var mänsklig och han kunde få huvudvärk och sånt där, va? Det var framförallt serien såg väldigt mystisk ut med stora slagskuggor och så vidare. Och lite utav det där tycker jag kommer tillbaka idag, den här versionen som Frank Miller gör. Det kom för ett par år sedan där, som heter The Dark Knight Returns, och alldeles för bara några månader sedan så kom det en som heter Batman Year One som har väldigt mycket av den där stämningen som Bob Kane som skapade ledlappen hade 1939. Jag har ju vuxit upp med 60-talets ledlappen, så att den gillar jag, och det hade väldigt svårt för den här stilen. Och det är den ledlappen, ser du, som var 39 ungefär. Alltså med det fortsatte där alltså under 40-talet, och vi fick ju hit ledlapparna alltså i slutet av 40-talet, början av 50-talet. Mm. Så det är samma, du gillar precis samma som jag. Okej, okay. Talar vi om samma sak. Sture, när dök ledlappen upp i Sverige och i vilken form? När ledlappen dök upp i serietidningsform, eftersom det är en typ av serietidningshjälte. Och första numret av själva tidningen, ledlappen, var kom den? 50-51, va? Ja, 51 har jag läst någonstans. Ja. Och undrar man inte dessförinnan var med i alla fall som bifigur då i Stålmannen-tidningen. Christian har ett exemplar här på en tidning. Mm. Vad är det? Det är nummer 151, allra första numret. Oj, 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 oj. Det var läckert. Vad är den där värd? Och vilket skick den är dessutom? Nästan oläst. Jag tänker inte sälja den. Nej. Vilken kultpryl. Vad säger vi om tv-serien, Sture? Jag vet att du skrev rätt mycket om den då när den gick i USA på 60-talet. Ja. Jonas Sima i Expressen, han gav långfilmen 4 getingar och tyckte att den var kultig, eller camp som man sa på den tiden. Ja, det var camp, ja. Jo, de här... Jag var i USA i mitten av 60-talet, och då såg jag en film som var alltså ett hopklipp av
episodfilmer från 40-talet som var, som alla pratade om, och det var en långfilm som var på 4 timmar i svartvitt och som var jätterolig. Och jag tror att det var det som gjorde att man så småningom året efter, alltså 66, det som vi såg på tv nu, det var ju de från 66, va? Adam West och Bud Ward. Man gjorde de här filmerna, man plötsligt så märkte man att Ledlappen är ju något fantastisk som figur, och det var, man gjorde honom till en parodifigur. Och det som vi har sett nu här, som vi såg igår, eller var det föregår? I torsdags, ja. Det var ju alltså den parodiska Ledlappen, och det har ju inte någonting gemensamt med det som du och jag läste. Nej. Det enda man kan säga är att de har behållit strukturen, formen. Man har alltså översatt serien rakt in i tv-mediet. Ja, med lite sån där ljudeffekter och sånt, ja. Ja, även illustrationer. Det står Batcave och Batmobile. Det finns små skyltar kring allting. Ja, men det är ändå inte... Det finns ju ingenting utan mystik, utan det är ju mera parodi onekligen. Jag undrar om det går fram riktigt, för många säger det här, vad löjlig den där verkar vara. Ja, men... sen får man komma ihåg att vi lever nu alltså 20 år efteråt. Den här skulle ha visats för 12 år sedan. Ja, visst. Eller då 66, 67, 68 som de gick i USA. Mm. Men de här visas ju i England nu samtidigt i morgon-tv. Det visas om igen precis som de gör här i Sverige nu, va? Alltså de här 60-talsfilmerna. Och de är ju... Där visas de alltså på morgnarna, och det gör att folk kommer inte till jobbet. Mm. Det är tydligen en nyinspelning på gång, har jag läst någonstans. Ja, det stämmer. I USA. Ja, de ska ju bygga nu på den här nya, nygamla, kan man väl säga då, Ledlappen. Och det är väl Warner, tror jag, som gör en ny film. Jag läste att Jack Nicholson har en roll. Ja, han ska spela Jokern. Härligt. Ja, och Michael Keaton, han som var med i den här Beetlejuice, du vet. Ja, just det. Den där... med döda personerna. Han spelar alltså Ledlappen. Det ser spännande. Jack Nicholson är ju urläckert. Alltså. Det är precis som man tänker sig Jokern, tycker jag. Mm. Ja, det är nog ingen lätt roll. Nej, den är inte lätt, men han är ju som gjord för den med sån här mycket lismande. Mm. Sture, tack för att vi fick ringa upp dig. Och som sagt, du har en stående inbjudan till TV Skandinavia. Underbart. När du är i Stockholm nästa gång. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Vi ska gå vidare med lite musik. Det är Four Tops som ligger och väntar här på TV Skandinavia. Som handlar om Ledlappen just nu. Så låter de nu för tiden, Four Tops, som tillhörde Motown-stallet en gång på 60-talet. Här går vi vidare med Batman. Vi har Christian Hammarström här från Satellitförlaget. Hur har Ledlappen förändrats genom åren? Om man ska försöka strukturera upp det. Utav Ledlappen har ju haft sitt egen karaktär egentligen. Om man tittar på 50-, 60-, 70-, 80-talets Ledlappen, så 50-talet var den där klassiska detektiven. Den här lite råa typen som egentligen har kommit tillbaka igen nu med Dark Knight. Det är precis samma person egentligen. Och det var den vi visade då med den här första från 51. 60-talet, då blev han egentligen en superhjälte igen. Clownig sådan. Precis. Som är på rest i tiden och rymden och allting det. Och försökte att bli likadan som ungefär som Stålmannen och de här. Och tappade egentligen intresset både i USA och i Sverige för den. Man höll nästan på att lägga ner den. Det var inte tillräckligt... Nej, den fick konkurrens framförallt från Marvel och alla deras nya hjältar som kom på 60-talet i USA. Och på 70-talet då höll man ju nästan på att döda hela serien när Robin försvann ur den och han åkte upp till universitet. Men Ledlappen blev lite grann av den ensamvargen igen. En detektiv framförallt blev han återigen, istället för en superhjälte. Som man hade varit på 50-talet tidigare också, ja. Och tillbaka igen på 80-talet, den här nya Dark Knight som har kommit, som faktiskt har blivit en bättre, men en annan gren av den här vuxenserieledarlappen då, som egentligen är alltså en exakt kopia av 50-talets Ledlappen, som Ledlappen skulle ha blivit om han hade startat den på 1980-talet. Och jag tycker att man citerar Alan Moore i den amerikanska inledningen, så ser man att Miller, han har förändrat karaktären av Ledlappen, men han har inte ändrat karaktärens mytologi. Det vill säga att Ledlappen är fortfarande Bruce Wayne, Alfred är hans bekänt och Gordon är polischef. Medan däremot Stålmannen, han är en jordbunden gud. Är det här Frank Millers Ledlappen? Det här är den. Kan vi se lite grann hur han tecknar? Vad han har för stil på? Ja, vad ska vi visa då? Uppslag.
Nu är ju den här väldigt svår att läsa här i TV, för att han har arbetat väldigt mycket med TV-rutor just det. Mm. Väldigt mycket av handlingen, det är alltså hur man sitter och får det serverat hemma i vardagsrummet via TV. Då var den globala byn som det har talats om på 60-talet, va? Och han har lyckats med att variera Miller i den här, då det hela med stora helsplashiga helsidesbilder. Vi kan leta det på en helsida. Det är tydligen så att TV har självklart påverkat även serier. Ja, eller tvärtom. Sättet att berätta. Tvärtom också. Det med, allt påverkar ju varandra. Mm. Så att, här har vi en bättre media. Mm, han ser lite grym ut där. Men, den är grym. Ja, han är grym. Va? Men vad man kommer ihåg också är det att ledlappen är en vanlig människa. Han har inga superkrafter som Stålmannen till exempel, som kommer från en annan planet. Va? Han är alltså en vanlig amerikan som då genom den här upplevelsen då när med hans föräldrar när de blir rånmördade när han är liten, så ska han då ta hämnden. Så han är då nattens hämnare, och det är det som Miller har kommit tillbaka till. Och det här kan man också se hur det ligger i tiden. För att ledlappen är på något sätt en tidsanda hela tiden, va? Fast några år efteråt, va? Börjar tidiga 60-talets ledlappen i den här optimistiska 50-talsandan några år senare. Och sen så blir det då mörkare allt eftersom det amerikanska samhället förändras. Vad säger du, Petter? Du som är ung och oförstörd. Vilken ledlappen föredrar du? Ja, jag vet inte. Det kanske låter lite dumt när jag säger att jag föredrar en våldsammare. Men och det är alltså Frank Millers, den här senare, ja, ledlappen? Absolut. Mm. Fast det för sig, då innebär det också att jag tycker väldigt mycket om de allra första 40-tals, riktigt tidiga 40-tals. Ja. Hur ser ledlappen ut idag på tidning? Ja, då är det så att han är då utvecklats åt två håll, kan man ju säga. Man har dels den här lite vuxnare, ska se om jag hittar, som det är med Dark Knight, och den har fortsatt också med till exempel The Killing Joke. Mm. Där som man kan se. Men så har de också försökt hålla kvar den lite mer, lite snällare ledlappen i tidningar som då även de mindre kan köpa, för de försöker antagligen hålla kvar den publiken också. Så det finns alltså två versioner av ledlappen idag, eller Batman? Ja, helt som helst. Han har blivit mycket tuffare även i de lite barnvänliga tidningarna, om man säger så. Men i Sverige kommer ni bara ge ut en utav de här? Ja, vi är ut egentligen båda två. Vi har ju då... Fast i samma tidning? Ja, vi kallar det ledlappen här. Mm. Därför att man måste också se det till det amerikanska sättet att distribuera tidningar. De har ju två sätt, newsstands, där de då säljer den här traditionella ledlappen som riktar sig till yngre barn. Där kan alltså vem som helst gå och köpa. Och sen har man då comic shops som säljer då den här vuxnare versionen som är beredd att betala tre gånger så mycket för samma. Det är freaksen det, är de här. Ja, och det är så pass många i USA så man kan ha en speciell version för dem också. Det är därför man har den. Vi kan inte göra det här i Sverige, vi har 500 affärer, eller 500 exemplar säljer vi ungefär på det. Hur är det, Daniel, är det vuxnare publik som köper serier idag? Ja, det kan man ju säga, och det är ju beroende som Sture var inne på helt enkelt, att de som har vuxit upp med serier fortsätter att läsa serier även som vuxna. Det är ingenting som man slutar med bara så här, även om man kanske bara gör det i dagstidningen. Men det kan man ju då se på att seriemediet idag har en helt annan roll och status än vad det var då på 60-talet, 65 när Sture började med serieakademin, 68 när seriefrämjandet grundades. Så att på så sätt så har ju serierna blivit mer vuxna, och det finns då en hel genre som heter vuxenserier som inte fanns för några år sedan. Va? Men till exempel, om man kan visa det här, det är en tidning som jag är redaktör för, under Bild och Bubbla. Vi har alltså Kalle och Hobbe på omslaget här. Och Kalle och Hobby är då en serie som är en dagspressserie, men är det då en vuxenserie eller är det en barnserie? Det där går då definitionerna blir svåra. Var det här någonting som Snobben gick i bräschen för? Men det var ju en serie som kunde uppfattas på två sätt. Man, ja, som vuxen kanske man hade en viss tolkning av det, och som barn så fanns någonting annat som charmade. Ja, det är alldeles riktigt. Men serier är ju underhållning. Fast sen kan man ju då få in i den här underhållningen ett underfundigheter. Budskap, ja, eller ett budskap eller en som Snobben till exempel, som handlar ju väldigt mycket om moral, eftersom tecknaren är troende kristen och han har sina kristna värderingar i serien, det är helt uppenbart. Om vi återgår till den här tv-serien, eller filmen Batman som kom på 60-talet. Ja, den är ju väldigt camp och den var rätt originell, för den gick två dagar efter varandra. Så är det inte i Sverige, och de säger ju det att fortsättningen kommer imorgon. Och det var en enorm succé när den kom 66. Och det är den enda tv-serie som har lyckats placera sig på två gånger på 10-topplistan över de mest sedda tv-programmen då. Och Adam West, han har aldrig gjort någon annan roll än den här ledlappen. Han försörjer sig idag på att åka runt på universitet och prata om sina två år som ledlappen. Det är alltså fortfarande 20 år senare. Och han blir fortfarande igenkänd
fast han är inte, han är ju 59-60 år nu. Och då så det, antagligen ser det här sant, han blir överfallen på något shoppingcenter eller något sånt här till USA och av en vild främmande kvinna som kastar sig över och säger: Adam West, du var min sexuella fantasi i flera år. Och så tittar han på henne och så är han tyst och så säger han: var jag nog bra? Man brukar säga om Roger Moore att han har två miner, förvånad och ännu mer förvånad, men Burt Ward, han är nästan ett strå vassare, han har bara en min. Ja, men som sagt, det var väl lite syftet med valet av skådespelare. Ja, precis, va? Det, jag tror det också. Han fick rollen av en ren slump. Han sålde hus. Och så sålde han till en av de här som hade hand om serien. Och han tjänade $800 på ett år. Jag menar, det var ju in, det, idag är det ingenting i USA. Det var ju inte så mycket på 60-talet heller. Och sen så hittade han, oh, du ser precis ut som den här killen som vi har letat efter. Va? Och då så fick han rollen. De lyckades, han och hans fru lyckades få ihop 25 cent och de kunde gå ut och köpa några kycklingbitar. Det kanske var merit att han inte var skådis. Ja, precis. Va? Och sen så inom ett år så var han miljonär och sen investerade han alla sina pengar i olja. Va? Så har han levt på det här resten. Ja, ja. Men det är intressant med scenen. Det är en massa skådis här då. John Collins är med i ett par avsnitt till exempel. Och Eartha Kitt är med och spelar Catwoman, alltså kattkvinnan blir det väl på svenska. Och Cesar Romeo som jag sett i Falcon Crest är med också. Så det är ju en del väldigt bra skådisar. Men det var någon skådis som blev ratad, eller Frank Sinatra hade väl haft en roll som The Riddler eller om det var. Ja, jo, men, Joker, men det var... Han var lite för bra, eller? Ja, man kan ju se det så också. Vad de var för bra. Hörrni, det finns mycket att prata om när det är serie. Vi kan nästan göra ett speciellt avsnitt bara om det. Nu skulle vi försöka hålla oss kring ledlappen här. Jag vill tacka er för att ni kom hit. Tackar. Är det någonting vi vill tillägga? Jag tycker i alla fall en intressant parentes på det här med Robin som vi nämner här. Den 80-talets Robin som kom tillbaka, det blev inte en ung kille på 15-16 år, utan det blev en ung tjej på 15-16 år som blev då det klassiska radarparet. Och det är väl också ett tidens tecken på något. Tack för att ni kom. Tack. Fortsätt titta på ledlappen och köp tidningen. Oh, yeah. 49 Foxtrot, take one. Sitting here, la la, waiting on my yaya, huh? Alright. Sitting here, la la, waiting on my yaya, huh? May sound funny, but I don't believe she's coming. Hey baby, hurry, don't you make me worry. Alright. Oh baby, hurry, don't you make me worry. She's out of sight. Oh,
Klockan är 20 minuter 11, ni hittar på TV Skandinavia och vi ska gå från Läderlappen till Linje Lusta. Den här pjäsen, eller dramat, har premiär på Folkan här i Stockholm på måndag. Vi ska träffa Olle Kink, Ulf Blomberg och Helena... Kallenbäck, jag har så svårt för namn. Vi har tänkt börja med att titta på en scen ur Linje Lusta, så kommer vi tillbaks. Oh, hej Stanley! Här har du mig. Nybadat, nyparfumerat. Känner mig som en spritt ny människa. Vad bra. Ursäktar du mig om jag sitter på mig min nya klänning? Ja, visst. Tack, det var snäll. Jag har hört tjejas att det ska bli en liten tillställning här ikväll, utan damer. Ja, just det. Var är Stella? Hon är ute. Jag tänkte be dig om en tjänst om ett ögonblick. Alltså, vadå? Knäppa i ryggen. Varsågod. Tack. Hur tycker du jag ser ut? Det är inget fel på dig. Och så var det knapparna. Jag är ingen vidare på sånt här. Och ni karar med era stora tafatta händer. Får jag ta ett blås på din cigarett? Nej, men du kan få en egen. Tack. Tack. Nej, men titta, det ser ut som det har varit en explosion i min trunk. Ja, Stella och jag skulle hjälpa dig att packa upp. Mm, det har ni gjort både fort och grundligt. Verkar ju faktiskt som det har rånat ett par till varuhus i Paris, minst. Jag har kläder i min person. Kostar en sån här till exempel? Den här. Ja. Den har jag fått av en gammal beundrare. Ja, du har väl många beundrare. Ja. När jag var ung kunde jag inte klaga, men titta på mig nu. Kan man tro att jag faktiskt en gång i tiden ansågs vara ganska attraktiv? Det är inget fel med dig. Jag var faktiskt ute efter en liten komplimang. Det är inte min stil. Vad är det som inte är din stil? Ge komplimanger åt fruntimmer. Jag förstår. Du är ärlig, rätt fram. En smula åt det primitiva hållet skulle jag tro. Den kvinna som vill intressera dig, hon måste nog... Lägga korten på bordet. Ja, jag har aldrig varit svag för besked, lägga med henne. Och vackra fraser. Det var det första jag tänkte på igår kväll när jag såg dig. Min syster har gift sig med en kar, tänkte jag. Det var det enda jag kunde vara säker på. Vi skulle sluta prata skit nu. Ja, teaterdirektör Olle Kinch. Varför sätter du upp ett drama på Folkan? För Folkan förknippar man kanske mer med lustspel eller med komiska saker. Har du svårt att sova? Nej, det har jag faktiskt inte, hörde du. Varför jag sätter upp det, det är ju egentligen två, tre saker. Det finns ju en ambition att också göra något annat. Och det är ju så att jag firar 10-årsjubileum på Folkan i år. Och jag tyckte att det var dags att göra någonting extra. Jag är lite tokig och lite stubborn och allt det där. Och vi har ju haft premiär på den 14 september på den här farsen som heter... Vad heter den? Det stannar i familjen heter den, ja. Med stor succé. Och det är ju faktiskt så att skådespelare och vi som sysslar med teater säger ofta att det är svårare att spela fars än att spela drama. Och jag tyckte att mina skådespelare som nu har fått
hålla på med det här i många år också skulle få en chans att göra det här. Plus att jag tycker att det är roligt att ge publiken något annorlunda. Det är ju så att det är svårt att få publik till Folkan när man inte får dem, locka dem med skratt och sånt. Men vi ska se om vi kan göra en bra föreställning och få dit dem. Vad har du haft för tanke när du har besatt rollen här nu? Ja, det var inte så svårt. Därför att den här tanken hade jag redan i våras när jag hade besatt farsen till Stanna i familjen. Och eftersom idén var att de flesta skådespelare, helst alla som är med i Linje Lusta, skulle också vara med i farsen. Det gick inte riktigt att genomföra, men 85% av dem som är med i Linje Lusta är också med i farsen. Så hade jag ju Ulf Brunnberg och jag hade Helena Kallenbäck, jag hade Susanne Ernrup och så vidare. Och jag tyckte att de skulle passa för det här. Helena, du kommer ifrån en teater som heter Norrköping, Linköping. Jaha, det har jag. Är det inte lite tråkigt det här att det kan hända en massa stora bra saker ute i landet som inte riktigt får samma uppmärksamhet som halvbra grejer i Stockholm? Är inte det lite frustrerande? Jo, det är det naturligtvis, men jag tycker att det är alltså kampen att bli så äkta och så bra och hitta sin rollkaraktär så genomarbetat som möjligt. Den är ju lika stor var du än är. Om du är Mjölby eller New York eller Stockholm. Jag menar, strävan och kampen är ju densamma. Även om det är klart att det är hemskt roligt. Det här är ju väldigt roligt att få vara i Stockholm. Det erkänner jag gärna. Men är det inte så, Helena, att trots allt, tyvärr för er skådespelare, så är det Stockholm som gäller? Jo, det är det. Och ja, men det är ju sorgliga. Jag håller med om det. Därför det ges ju massor av bra föreställningar. Det finns mycket bra skådespelare och mycket, mycket bra föreställningar som inte uppmärksammas på samma sätt. Nej, visst. För framförallt tv är ju väldigt Stockholmsfixerat. Ja. Måste spridas på det på något sätt. Ja. Hur känner du för den här rollen? Det här är en kvinna som är schizofren. Ja, det är en kvinna som blir schizofren. Det är en kvinna som har en oerhörd ensamhet. Och hon har ingen annat än systern kvar i livet som hon har någon relation till. Och hon kommer till den här systern och så småningom alltså så bryts hon ner. Och vad jag har tagit fasta på i min rolltolkning är den här ödsliga, oändliga ensamheten som hon har. Och hon går alltså sin egen undergång till mötes. Men samtidigt så går hon ju emellan det här äktenskapet, sin syster och hennes man. Ja, det gör hon väl inte riktigt. Hon går inte emellan, men hon... Jag menar, hon... Den här stackars Stella då, som är gift med Stanley, väntar barn och har svårt att klara av den här systern och alla hennes pretensioner på närhet och tillgivenhet. Och så blir det naturligtvis en erotisk spänning mellan Stanley och Blanche. Och det är alltså en omöjlig situation som gör att Blanche drivs och försätts alltså till ett sinnessjukhus. Och som jag tolkat det så finns det ingen framtid för henne, utan hon går under. Och jag tror också att livet aldrig blir detsamma, varken för Stella eller för Stanley. Därför de kan inte fortsätta sitt äktenskap som de hade innan. Det har hänt för mycket. Men det är i alla fall inte samma sak. Nej. Vad vet du om författaren William Tennessee? Ja, vet du vad jag vet är att han hade en syster som han älskade. Och Blanche är ett porträtt av den här systern som heter Rose. Och den systern blev sinnessjuk. Drevs alltså in i den här schizofrenin. Jag tror att idag, om Blanche hade haft någon människa som förstod sig på henne och som hade kanske gått någon form av terapi eller hade någon människa på jorden som kunde nå henne, så tror jag aldrig att hon hade behövt bli sjuk. Men då, med sexuella problem och relationsproblem, du vet, alkoholproblem, man talade aldrig om det. Man drevs bara in i en ännu större ensamhet. Fasaden, liksom den här Blanche med lärarinna och undervisar och talar om dikter och livet som sådant och skönheten och så. Och så på nätterna så är hon fnask. Hon får det liksom inte att gå ihop. Som Georg Malvio, som är regissör för det här, säger att det hela handlar ju om en människa som går sönder. Ja. Helt enkelt går sönder därför att ingen kan ställa upp eller vågar ställa upp eller ställer upp för henne. Jag tror det är ett problem vi har idag också. Jag tror att det finns oerhört mycket ensamma människor. Mm. Det finns det ju. Det bevisar ju att vi äter ju Valium och sömntabletter om vartannat.
Och vi har alltså en enorm mänsklig ensamhet, själslig ensamhet tror jag. Jag såg den här på TV, det gick som film för en massa år sedan, en amerikansk film. Ja. Och den här Stanley, det är ju ett riktigt svin, Ulf, är det inte det? Oh, det är det säkert. Annars hade jag inte fått göra det. Mulliga mansligen. Men du, från Jönsligan till svin. Ja, känner du av det här Martin Ljung-syndromet att allt du säger är roligt? Nej. Att folk förknippar dig med... Sigge Fürst. Ja, 80-talet Sigge Fürst. Nej, jag känner inte av det faktiskt. Och sen är det ju så att jag har jobbat med den här typen av pjäser i många, många år innan jag kom till Folkan. Så att det är inget nytt för mig där. Det är ju snarare så att man känner sig kanske lite ringrostig sådär, va? Men det börjar... Rosten börjar falla av nu, tror jag. Men när du tar på den här rollen, tycker du att han känns osympatisk? Egentligen är det ju ingen osympatisk kille. Det är bara det att det är en annan tid. Det är en annan social bakgrund än vad Blanche har till exempel. Och det är en ganska jordnära figur. Det är bara det att han är temperamentsfull och sen så är han rädd om sitt revir, va? Om sin fru så att säga och sitt liv. Och det gör att han... hamnar i den situationen att han inte kan behärska sina känslor och därför går det ju då ut över Blanche, va? Så att säga. Men han beter sig ju lite svinigt. Jag menar han ja, hans hustru är gravid du, och samtidigt så, i alla fall till det yttre så upplever man jo, honom det, som. Visst är det väl så kanske. Men det är ju rollen ju skriven på det sättet. Ja, det handlar ju om att Tennessee Williams som är författare, han har ju han måste ju få fram de här motsättningarna. Mm. Det är ju faktiskt ett skrivet drama. Det är ju... Ja, jag menar inte att Ulf är sån. Ja, så ja, det är en annan sak. Det var det jag trodde. Nej, men för att, i alla fall som film som sagt så uppfattar man den här gubben som väldigt obildad. Och... Ja. Men han det är ju en polack som har kommit till södern så att säga. Till New Orleans. Mm. Och systern Stella förklarar ju för Blanche att när hon säger men hur är Stanley så säger ju Stella ja men han är polack. Vad hon nu menar som med om det skulle förklara. Ja. Ja, europeiska tankar och lite grann så där kanske. Jag tror också att Stanley har någonstans djupt i sitt inre ett litet medlidande med Blanche, men i och med att han känner den här erotiska attraktionen, menar sättet att straffa är att ligga med henne, att våldta henne. Han klarar inte av det här att prata med henne emotionellt, att det tror jag inte att Stanley förstår. Han förstår sig inte på henne ett dugg. Han tycker bara att hon kommer och med sin högdragenhet och stör. Men hon, det finns en underbar replik i pjäsen och det är skrivet alltså att Blanche säger att första gången jag såg honom så visste jag att han var min bödel. Hon känner det. Mm. Jag menar Blanche tillhör en typ, lite tjeckovsk människotyp som inte har någon plats i dagens samhälle. En människa som inte är särskilt funktionell eller kraftfull eller som Stanley som kommer till Amerika och skapar sig som så många tusentals andra ett eget liv, en plattform att stå för sin familj, sitt jag, det gör inte hon. Hon är tycker jag som Körsbärsträdgården eller tre systrar som drömmer om någonting som aldrig komma skall. Helena, är det inte också så att Tennessee Williams försöker också beskriva livet i södern New Orleans under den här varma tryckande atmosfären som är där och den här jazz bakgrunden som ger emotionella utlopp det är ju så va? Nu ska vi se en scen till, vill ni berätta vad det är för någonting? Någon har låst in sig på toaletten. Ja, det är Blanche som är i badrummet och klär om sig till en middag. Hon tror att den mannen som hon tror är sista halmstrået i sitt liv, Mitch, som också är en liten udda personlighet och som älskar Blanche, ska gifta sig med henne. Han kommer på besök, det är hennes födelsedag. Men under tiden har Stanley talat om för denna Mitch att Blanche är ingenting annat än ett fnask och du ska hålla dig långt ifrån henne. Och det här är en uppgörelse mellan Stella och Stanley under det att Blanche finns i badrummet.
tror inte på det när jag vet att den där karl måste vara ett satans svin som sprider ut sådana där rykten. Ja, det är möjligt att det finns någon sanning i det. Det finns ett annat hos Blanche som jag inte tycker om riktigt. Hon har alltid varit lite fladdrig av sig. Ja, det kan man ju kalla det. Hon var med om en sån fruktansvärd upplevelse när hon var en ung flicka. Nästan bara ett barn. Det är väl det som har berövat henne alla hennes illusioner. Vad då för något? Hennes äktenskap. Hon var bara en ung flicka när hon träffade en pojke som skrev poesi. Det var en sån här ovanligt stilig pojke. Blanche som inte bara älskade honom, hon dyrkade marken under hans fötter. Det var en av de här avgudadyrkan. Och så en vacker dag så kom hon underfund med att hennes... Vadå? Att hennes stilige och begåvade avgud var homosexuell. Men han talar inte om det för dig, va? Han som var så väl underrättad. Vi talar bara om senare tid. Det här måste ju varit länge sedan. Ja, det var ganska länge sedan. Många ljus tänker du sätta dit? Ja, nej, men med 25. Någon som kommer hit? Ja, Mitch ska komma. Det tror jag nog inte han gör. Vad menar du? Mitch är en av mina bästa vänner. Vi var på samma kompani i kriget, vi är på samma jobb, vi spelar med i samma bowlinglag. Hur fan skulle jag kunna undvika att tala med honom om henne? Du menar inte att du har talat om för honom? Jag har talat med honom, men jag skulle aldrig kunna förlåta mig själv om jag låter gabben gå rätt i fällan utan att tala med. Är det slut mellan dem? Vad skulle du säga själv då? Jag frågar, är det slut mellan dem? Slut och slut, det är så pass mycket som han vet om det. Blanche hade trott att Mitch skulle gifta sig med henne, hade jag också hoppats på. Det tror jag inte han gör, inte nu i alla fall. Så jävla dum är han ju inte så han går på en sån blåsning nu. Får jag komma in i mitt badrum? Visst, ett ögonblick bara. Stan. Jag har bara väntat en timme, så jag kan vänta ett tag till. Stan! Hon har ju sagt att hon ska resa, inte sant? För säkerhet skulle jag gått och köpt en bussbiljett åt den själv. Nej, Stan. Hon ska nu på tisdag. Men vad i hela fridens namn ska hon ta vägen? Hennes framtid är väl hur klar som helst. Jag kände mig så skön och så sval efter mitt långa heta bad. Så skön och så sval och så utvilad. Gör du? Vad är det? Va? Vad är det? Det har hänt någonting här. Ingenting. Jo! Du ljuger! Ja. Hur känns det att se sig själv här på... Jag tycker Susanne ändrar sig bra. Och Ulf också. Jag tycker, nej, uff, jag tycker ja, det är så Susanne som se. Gör Stella, ja. Ja, Susanne gör Stella. Det man ska säga i det här sammanhanget är också då att det är en privatteater som sätter upp den här typen av pjäs som vanligtvis går på institutionsteaterna. Dramaten, Stadsteatern och så vidare. Om vi nu pratar om Stockholm. Det finns ju andra stadsteatrar runt om i landet. Men det kunde vara kul att... uppmana er som ser på det här programmet och chansa på att gå och titta på det här, för det är minst lika givande som en fars, och dessutom är biljettpriset nu på den här pjäsen inte mer än 100 kronor, så man betalar alltså inte mer än vad man betalar på en institutionsteater i alla fall. Det uppmanar vi, och jag vet att det går väldigt mycket bussresor till Folkan. Vi lär väl göra det här. Ja, tyvärr inte till Ingelust, för vi kan inte spela det annat än söndag kväll, måndag kväll och tisdag kväll. Och bussresorna är ju över helgerna, alltså fredag, lördag företrädesvis. Då får man ta sig dit på annat sätt då? Ja, välkomna. Ja. Vad har du på tapeten sen, Olle? Ja, hörru du, vi ska ju spela den här farsen först hela den här säsongen. Och sen så ska vi varva då med Linjelust. Där vi spelar 9 föreställningar i veckan. Och det är ju jättejobbigt för skådespelarna och för teatern överhuvudtaget. Vad vi sen ska göra när det här är klart, det vet jag faktiskt kanske någonstans i bakhuvudet. Men det är ingenting vi kan släppa nu. Det är hemligt. Det är hemligt, ja. Men som sagt... Finns önskemål. Ja. Tack för att du kom hit. Tack då. Jag ska inte säga något mer, för att det får man inte göra på teater. Nej. Sammanhang.
Hej, hej, TV Skandinavia har varit allt möjligt som har hänt idag här. Nu har vi någonting alldeles speciellt som håller på att hända. Vi har nämligen i studion alldeles nedanför oss Europe som håller på att trilla in, som jag har lovat att bjuda på frukost idag. Men så länge så ska ni få lite mer musik. Jag tänkte bjuda på någonting som är ganska... Jag tror inte man spelar den här så ofta på radion och sånt där. Så vi får testa den här på TV istället, på TV Skandinavia. View from the hill. Drinking on the sidewalk, whiskey jar, and talking only jive talk about who you are. Listen to the new rave on the radio, sweating in the heat wave by the strip show. Boys hang out on the corner looking for the real thing. Girls hang out on the corner for the ask. Hang out on the corner looking for some action. Girls hang out on the corner. Siren hails the passing of police cars, reacting to the slashing in a corner bar. Life goes on the same way, it's no new thing. And people play the same games in a small room. Hang out on the corner looking for the real thing. Girls hang out on the corner for the asking. Boys hang out on the corner looking for some action. Girls hang out on the corner. Strange names playing fast games, pushing with the bad dope, taking small change. Boys hang out on the corner looking for the real thing. Girls hang out on the corner for the asking. Boys hang out on the corner looking for some action. Så dum, va? Det var, jag visste faktiskt inte vad det var när jag laddade den så här. View from the hill heter det, och On the Corner. Jag tycker vi pinnar på med ganska mycket musik rätt upp och ner här. Vi har talat så hemskt mycket idag. Så småningom så ska vi ner i vår andra studio där Europe sitter och käkar frukost och svenska talar med någon varv sig. Vi har lite överraskningar, lite annat bus här. Ni ska få en video som vi visade förra veckan. Det var ofantligt mycket folk som hört av sig och tyckte det här var höjda bra. Vi tar den idag också. Roger Waters and Sunset Strip. Chaos, Sunset Strip. Roger Waters heter mannen. Det där är en LP som kom ut någon gång förra året, om jag inte minns fel här. Vi tar en till innan vi tittar ner till Europe i studion. Ni ska få Voice of the Beehive. We'll
joking as I leave my life for you. Skandinavia som nu ska bege sig ner i vår andra studio där, om allting fungerar, teknik och sånt där, har vi Sven Hallberg. Stämmer bra det, hörs jag? Ja, ja. Bra. Klockan är 16 minuter över 11 och det här är TV Skandinavia och vi sitter här och äter frukost med Europe minsan. Ja, Europe minsan. Vi har döpt upp oss till det, om oss till det nu. Lite mer till länge men sådär. Ki och Joey. Jag tänkte på det här. Tyckte ni att ni var lite elakt behandlade i början från svensk press? Det var ju mycket det här att man tyckte att ni var lite kaxiga. Och det var mycket betoning på förort och hela det här köret. Du var ju väldigt envis, säger man, att du sa den från början att det här kommer bli en stor grej. När man hångar lite. Vi jobbade ju på det från början, så att säga. Vi hade ju mycket influenser från utlandet, så att säga. Vi skrev inte på engelska från början. Vi hade väl lite motgångar och sådär. Det har väl gått lite upp och ner med pressen, tycker jag. Det är sånt man får ta, helt enkelt. I början så där, hade du ett klart koncept i huvudet? Liksom, att Europe, det ska vara den här typen av musik, vi ska ha den här imagen. Att du hade klart för dig vad Europe skulle stå för? Ja, jag hade väl klart för mig planer och sånt, men inte image och sånt där. Det har vi aldrig haft tänkt på i det här bandet. Det var ju mest att man gick omkring då, i Upplands Väsby där jag kom ifrån. Såg allmänt större ut och spelade hårdrock liksom. Sen så började man bli lite mer allvarligt då. Vi kom i den här rockbandstävlingen och vann den då. Det var otroligt. Och fick spela in en platta. Det var det största lyftet då. Och då var det hela grejen lite mer allvarlig. Men vi hade aldrig planerat ut image och sånt där riktigt. Sådär. Så svensk är det alltid väldigt svårt att haja hur stora svenska band är utomlands. För ibland överdrivs det åt ena hållet att man är megastor och så är det liksom en singel. Men hur stora är ni egentligen i England och USA? Ja, nu... Okej, då har vi rätt ut det. Nej, men det var ju nästan så här snack också nu när eran LP eller singel vände på USA-listan. Och så säger man sig, det var bara 31. Det är ungefär som Ingmar Stenmark kom på andra plats och missat liksom en tusendel sekund. Det har varit bara två. Är det lite betet? Nej, vi hade ju önskat att Superstitch hade gått högre. Men LP är ju topp 20. Och i Amerika är så stort så det tar tid. Liksom. Den här plattan kan leva hur länge som helst där. Och så, vi planerar att åka dit i april nästa år liksom. Och sen är det faktiskt så att LP:n har sålt mer än Final Countdown har gjort under samma tidsperiod. Så just nu är den här LP:n större än Final Countdown var vid samma tidpunkt. Så vi är jättenöjda alltså. Samma LP. Vi är kanonnöjda. Samma LP alltså. Lika stor. Fortfarande. Lika stor. 12 inch. Fast den är större. Om man tycker att den är längre förut så har den blivit större nu. Och nu är den mindre. Ja, det förstår jag. Okej. Hur kändes det första gången ni stod på scen i England? Jag menar, det är sån här hårdrockens födseland. Det som var ballt med England tycker jag var då kanske först och främst Hammersmith Odeon. Det var två kvällar på Hammersmith, ja. Som är en klassisk arena. Det var det som kändes mest, nästan det ballaste på hela Europa-turnén skulle jag vilja säga. Eftersom jag har stått ganska många kända musiker och trampat på samma scen. Det var en upplevelse. Det känns ungefär som att, nu är jag här. Hur känns det nu? Jag har alltid drömt om det här. Det känns bra. Det är dialogen man hör med sig själv, så att säga. Men var det inte nervigt liksom att möta publiken? Jo. Det var lite nervigt alltså. Kan man ju säga, det var det. Vi gjorde ju en teaterliknande turné där, så det var ganska intimt med publiken. Det var en lite ball turné alltså. Men den var ju då inne i den här Final Countdown-turnén. Så att,
Och innan dess, som kanske våra svenska fans vet, att vi har gjort en del turnéer i Sverige också. Så själva nervositeten att spela tror jag inte var så farlig, men just att man var där, det var lite så här extra pirrigt liksom. Vi ska se om Jess har laddat på någon Europe-video här. Superstition kanske. Superstitious. Hur visste du det? Superstitious. Va? Han har helt någonting i alla fall. Han har koll, grabben här. Det var ju helt rätt video och allting här. Nej, det har han inte gjort. Ja. Men då kan vi vissla lite. Ja. Europe Superstitious. Vi har dem alldeles livslevande i studion. Jag tänkte bara klämma in med några saker här. Sven, är du med mig fortfarande här? Jajamensan. Det är så att det är väldigt mycket folk som ringer. Telefonväxeln har i vanlig ordning nästan rasat ihop här. Så att den har rasat emellanåt här. Men vi får in samtal. Och folk vill fråga allt möjligt. Är det okej? De kanske är populära, de här grabbarna. Ja, tror kanske nästan. Signat kontrakt med dem. Det kom en fråga här. De frågar, när ska ni turnera i Sverige? Och en hälsning från Janne, Lotta och Sam. Janne, Lotta och Sam. Hej Sam. Hej Sam. Hej Sam. I början av nästa år börjar vår Europa-turné. Den börjar i Sverige alltså. Så det blir Jönköping, man. Runt den 10 januari. Och vi kommer göra 5-6 spelningar i Sverige. När blir USA igen då? Efter den Europa-turnén helt enkelt. I april någon gång blir det. Var det någon mer fråga jag säger? Nej, inte som det är. Vilket skonummer har Sven Hallberg? Nej, det var ingen som var så intresserad av det just nu. Ja, nej, tack. Det är alltid kul att vara i tv. Man läste i tidningarna här att den här turnén ni gjorde med Def Leppard. Ni hoppade av den för att ta semester. Och det menar han på att det var helt idiotiskt. Det är totalt fel. Alltså, jag vet inte var det kommer ifrån. Det har absolut ingen som helst sanningsanknytning. Vi har jobbat stenhårt det här året. Vi har inte haft en vecka ledigt ens. Alltså. Direkt efter turnén åkte vi tillbaka till Sverige några dagar. Och sen började vi direkt en promotion-turné som vi kom tillbaka från igår. Alltså. Ja, den håller på nu kan man säga. Så att, men vad som hände var att det fläppade fortsatte ta till efteråt. Så en del folk tyckte, ja men ni skulle ha kört de sista veckorna också. Men vi var tvungna att börja promotion i Europa. Det är gnetigt det där att åka runt hela USA. Men det måste man göra för att kunna etablera sig. De vill alltså ha oss där nu, men vi känner ju att vi kan ju inte bara lämna Europa. Så det är många band som gör, som till exempel Def Leppard. De gav upp Europa och åkte ut. Sen har de turnerat där år ut, år in. Och sen, det betalar av sig efter ett tag. Ja, sen tycker inte vi det är så gnetigt att åka USA i sig, om vi ska vara ärliga. Vi tycker det är jävligt skoj. Jag tror det nästan är det bästa landet att turnera. Det är en oerhört stor kontinent att bearbeta. Ja, det tar tid. Men vi ska åka lite efter Europa-turnén och då vet vi inte hur länge vi stannar. Det kan bli upp till 4 till 6 månader, beroende på hur länge vi får stanna som utlandsboende. Mellan 6 månader och 400 år. Jesse, jag hörde inte det förra gången, men hur är det? Har vi laddat på något mer? Ja, då är det musik. Något speciellt som önskas kanske? Ja, har du någon önskemål? Har du någon video med Living Color? Jag tycker ett bad band. Ja, men det får du bli Europe. Har ni med Europe ska det vara. Jaså, ja. Ni får välja. Ni får önska vad ni vill, bara Europe. Cherokee då? Ja, jag vet inte om vi har den här. Vi kan ju se. Kolla upp. Jag ska leta upp i arkivet. Det tar en liten stund här, men det är okej. Cherokee Europe! Vi har de livslevande i studion här idag och nu har jag fått ännu mer. Jag vet inte, Sven, får jag lov att komma med några frågor till här? Du är välkommen. Tack så hemskt mycket. Då står det så här. Det här med skonummer var tydligen intressant. Vad har Joey för skonummer? Cecilia Gustafsson i Västerås undrar det. Kan du fixa det? Sån här så kallade lastpråmar. Du måste ligga på en 45-46. Nej, 42! 43! 42! Ja, det pendlar. Ja, 42, så han har lite större fötter. Men du måste 43, va? 43 då. 43. Det pendlar lite där. Ja. Ska vi ta en ytterligare otroligt intressant fråga här. När kommer ni till Malmö? Det är Linda Olander som vill veta i Malmö. Ja, det är ju svåra frågor i detta läge. Ja, vi kommer att göra den här turnén i början på januari. Så att någonstans där. Vi vet tyvärr inte riktigt vilket datum. Men någonstans under denna Sverige-turné. Ska ta en annan här. Jo, vet ni, när var det ni vann Rock-SM? Var det 81 eller 83? Det var väl Lucia 83, va? 82! 82. Lucia 82. Det var Mia från Malmö som undrade det. Sen så står det en annan här. Känner ni till att det finns en kennel som är döpt efter er grupp? Hälsningar Maria Dahlström i Gävle. Häftigt. Häftigt. Okay. Det visste jag inte, men det ska finnas en kontinent som är döpt efter vår grupp också. Jag ja, det är skönt med ödmjukhet. Okej, Sven. Apropå det var faktiskt det jag tänkte fråga om. Är det svårt där att hålla distans till det man gör när man har blivit så här megastora? Nej. Jag tycker vi är glada, varma, goa gossar allihopa, så det är ju inga problem. Det är väl ganska som vi alltid har varit. Ja. Vi försöker väl inte spela över på något vis. Vi är som vi är. Den här branschen, det existerar ju mycket tragiska människor i den här branschen som
droga ner sig på ett eller annat sätt. Ja. Och ni är ju en ganska hälsosam, ett hälsosamt intryck. Hur uppfattas det ut liksom, att healthy guys? Det har ju varit, i och med The Final Countdown så fick vi den stämpeln att vi var väldigt hälsosamma och sprang, vi joggade varje morgon typ och drack bara juice och sådär. Va? Men det är, så är ju inte fallet. Du har kaffe nu såg jag. Va? Ja, precis. Ja, det är lite starkare. Men vad vi har väl den inställningen att vi tycker om att göra ett bra jobb, och är man liksom allt för bakfull och så vidare på det viset så klarar man inte av det riktigt, va? Det var out of space. Det är lite sån här poltergeist som vi har här. Men om vi säger så här, vi vill inga direkta änglar på något vis. Vi går väl ut och tar oss en bläcka emellanåt, va? Men vi vill inte att arbetet ska bli lidande på det, utav det. Det blir. Men det är ett ganska tufft jobb, va? För det måste vara en jobbigt liksom att, inför en konsert, men då joggar man ju upp lite grann. Det är en adrenalinkick då. Och sen liksom bara tvärslut. Absolut, det är det. Sen är det en ny kick igen nästa kväll. Ja, det gäller ju att man liksom lagrar upp krafter, va? Så att man liksom kan ge 100% på scenen. Och jag vet inte, personligen så klarar jag inte av det om jag har om jag sitter där i bakfull. Det är liksom, man får inte riktigt rätt feeling då. Men det kan vara ett sätt att varva ner också. Ta sig en bläcka efter giget. Ja, efter giget. Jag talar inte mer om det. Jag vet inte om det är så här typisk svensk kritik, men man har ju läst ibland att eller ni har blivit kritiserade för att ni har lämnat den här genuina hårdrocken och blivit lite för snälla, lite för melodiösa. Ja, det vet jag. Hundarstyr. Jag tycker vi, vad tycker vi egentligen om detta? Jag vill så jävla snälla. Jag tycker vi spelar väl, vi har ju våra influenser från det gamla goda 70-talet, du vet, med Bad Company, Deep Purple och de där gängen. Och vi har ju liksom samlat intryck därifrån och försökt ta den biten, liksom lägga till våran lilla extra stämpel där med melodier och så vidare och ta det steget längre. Så att, jag vet inte, för oss så tycker vi nog att det här är ganska tungt och hårt, fast vi gillar att väva in melodier liksom. Jag tänkte på en grej. Jo, är han lite div eller? Nej, men såhär, han är diva, så gammal. Nej, han är absolut inte. Hela gänget är, vi har jävligt kul tillsammans. Det är ingen som försöker sticka ut på något vis på att vara diva eller någonting. Utan om det är någon som liksom försöker sticka upp, då bara klappar vi till dem. Slår ner. Jag läste någonstans att Key har väl svårt att hålla tider? Ja, det har han. Han har faktiskt skärpt sig på sistone. I början på den här promotion-turnén, då var han alltid sist. Alltså, men vi trackar ner han så att han är... Han är näst sist nu. Ja, faktiskt. Vi går vidare. Vi ska se vad Jesse Wallin har laddat på för någonting i betakammen. Ja, nu har vi gjort ett stort försök här att hitta några av Europes önskemål. Och det har vi också gjort, men jag har inte hunnit att få på det här. Det går liksom, det är snabba rykt här. Jag tycker vi gör så här att vi kör reklamen så länge, så har vi klarat ut av den. Och så återkommer vi till Europe och deras musik om en liten stund här. Du tittar på TV Skandinavia, så du vet det. Morning, music lovers. This is Bad Company med deras nya låt No Smoke Without Fire. Dig it. We'll be right back.
Company, No Smoke Without Fire. Jag har så mycket önskemål här så jag måste sortera upp dem lite. Så vi går väl ner till Sven igen och ska se om ni kan klara av det. Vad står det på lapparna, Jesse? Ja, läs jag, upp. Jag vet inte. Jag kan läsa, jag kan inte läsa telepati. Kan du se så här? Ja. Nej, men jag kan få se, det är så stökigt. Det är en liten stund. Jag har fått hit mick också. Jag tänkte på det, ni är ganska unga för att hålla på med det här. Om man jämför med eliten eller med det skiktet ni rör er på. Aerosmith, Scorpion och Bon Jovi. Har ni fått några kommentarer på det? Nej. Snorungar, vad gör ni här? Ja, nej, jag tror inte det. Jag vet inte om vi är Bon Jovi nu, de är väl samma år. Ja, något ungefär, äldre bara. Kanske lite äldre. Men sen är det de här comebacken som alla band har gjort och som du snackar om, Scorpion så Deep Purple, det är en annan generation. Det är ju de banden vi lyssnade på när vi började lera. Men var ligger vi runt 25-26? Ja, någonstans. Medelålder på 25 någonting sånt där. Liksom, ja, 26. Så ni är inte så extremt unga? Nej. Vad gör ni i Sverige? Är det semester eller? Det är precis avslutningen som nämndes tidigare. Avslutningen på den promotion-turnén som jag gjort i Europa. Som då sista dagen i morgon egentligen. Så här är det sista dagen som vi gör allihopa. Promotion-turné, det är när man gör såna här grejer. Snackar i tv och radio. TV, radio, fotosessions och intervjuer, playback-frågor och sånt där. Det är inte så jävla kul, för man får liksom inte lira på kvällen liksom. Var det med Peters popparty i München? Inte den här gången. Nej, men det var det 2 år sedan, va? Det måste vara lite sterilt. Du är liksom 111 band, men ingen sjunger eller spelar på riktigt. Ja, men det är ganska okej ändå, för att just där så är det en stor publik liksom. Så där är det något bättre ändå. Hellre det än att stå i en liksom tv-studio som bara består av folk som inte fattar någonting, som står med en kamera, någon och liksom, ja, då sätter vi igång då liksom. Vi har gjort grejer, konstiga grejer i Spanien och grejer förut, där de sitter och rasslar med juvelerna, äldre liksom, medelålder 60, men alltså, vi står där och kör Rock the Night liksom. Man undrar varför bara, helt enkelt. Hur var det i Sovjet då? Sovjet, 24 timmar var vi där. Det var bara tv-showen? Varav 20 var väntan liksom. Men showen var väl okej att göra. Jo, det var 3 låtar playback. Ja. Det var, om man säger, det var kul, det var intressant att komma dit och se lite av. Vi har ju inte se mycket, och det vi fick se var väl inte liksom, det var väl det som de ville visa ungefär, men det var ändå, så var det ganska skönt att komma hem och säga så, eller åka därifrån. Man hade satt på plan och det lyfte, så det känns ganska bra liksom. På det, hur känns det att vara hemma i Sverige? Ja, det är alltid skönt att komma hem till Sverige. Ja, det är absolut. Trots klimatet. Det är man någonstans van vid. Vi sitter väl i benet. Ja, klimat och sen så var då luften är ju så mycket bättre i Stockholm än vad de flesta andra europeiska storstäder. Så det är skönt. Det finns en fråga angående det här, ja, faktiskt. Det är Elisabeth och, nej, vänta nu här. Det är Mariana i Göteborg som frågar, varför flyttar ni från Sverige? Ska du ta den? Ja. Vi kan hjälpas åt. Ja, det kan vi göra. Vi flyttar från Sverige därför att vi är nu med bosatta söder om Bahamas, i Västindien. Och det var på grund av skatter som vi flyttade. Och så ville vi också ha ett ställe att bo. Eftersom vi kommer att jobba mycket i USA, så ville vi ha ett ställe att bo i som låg närheten av USA. Så tyckte det passade bra. Det är praktiskt. Mm. Ja, jag håller med fullständigt faktiskt. Men då finns det de som säger så här, ja, men om man nu tjänar så mycket som ni gör, ni vet inte hur mycket ni tjänar, men det är väl någon krona. Spelar det någon roll då om man betalar massor med skatt? För ni kanske har mer pengar än vad ni kan konsumera i alla fall. Ja, saken är den att vi kommer, det vet vi ju inte, men man får ju tänka sig i alla fall att vi kanske kommer tjäna väldigt, väldigt mycket pengar under en kortare tid. Och hade vi vetat att vi skulle tjäna mycket pengar under en längre tid, då hade man självklart klart kunnat stanna kvar i Sverige. Men eftersom det är en kort tid, så är det väl lite grann att man får passa på att lägga undan pengarna under en tid. Ungefär som Björn Borg gjorde, så kommer man hit sen när man har placerat pengarna rätt och sådär. Det är ju en väg, gå till väga så att säga. Något sånt. Jag skulle bara tacka för att ni kom hit. Det var bussigt och kul. Vad trevligt. Mm. Det var kul att vara här, för det påminner mig om att vi var i Italien för en vecka sedan. Det är så otroligt tråkig television där. Men jag slog på tvn 2 på natten här, och så såg jag dig bland annat och den andra dåren där liksom. Jävligt nära och snacka svenska om de svenska banden. Vad är det där liksom? Men det var kul, för då var det någonting svenskt liksom. Det var helt okej. Man brukar uppskatta det, någon gammal kvällstidning eller någonting. Så får vi tacka för frukosten då. Ja, just det. Schysst. Vi går vidare. Jag ska bara påminna om att i natt kommer Doug Taylor att dyka upp. Ni vet han, dansaren som har gjort en platta nu också. Vi kommer att ha en tävling, Night Fight, där första priset är hemligt. Över till lite videos. You know what it is, like, when you don't know.
what you want, what do you want?